Jag vet, jag gick in i duschen, jag bara släckte lamporna och sen satt jag med badkaret och vinklade duschstrålen mot huvudet, så satt jag där i ett mörker och bara Anders tittade ner och fick den här strålen i huvudet och bara gick igenom rånet från början till slut. Och när jag gjorde ett rån åkte inte jag hemifrån rakt dit. Jag åkte till ett ställe där jag hade kläder. Jag åkte hemifrån och var klädd på ett sätt. Åkte till ett ställe, bytte om. Åkte till ett annat ställe. Hämtade grejerna, tog mig till platsen där kanske bilen stod. Bilen står där, jag ser att klockan är en viss tid. Då kör jag 5 minuter till därifrån och stannar. Väntar på ett annat klockslag och sen nästa. Så att jag höll mig allt utanför en cirkel så att det steg till att göra rånet. Yes, hallå och välkomna till Loungepodden allihopa. Det värmer enormt mycket att du lyssnar och det värmer extra mycket att du som tidigare har lyssnat även har pratat om den här podden till dina vänner, kollegor och familj och släkt och allt vad det är. För vi har slagit lyssnarrekord vecka efter vecka här under våren, vilket är så himla kul. Och stort tack till dig som lyssnar för första gången, men extra stort tack till dig som har lyssnat tidigare och rekommenderat det här till andra människor. För det är det enda sättet vi kan växa. Och är det så att du har tid och lust, sprid den här podden. Det värmer enormt mycket. Hörrni, Anders Adali är veckans gäst. Han är känd som en före detta yrkeskriminell. Han har varit med på TV en hel del. Han har skrivit böcker. Han har varit med på Filip och Fredrik, Efterlyst och haft egna program. Han håller i föreläsningar. Han är med och driver ett företag som heter Foki. För er som inte känner till honom sedan tidigare, han har stått bakom det största rånet i Finlands historia någonsin. Det var runt 2007. Han har faktiskt haft en ganska bra uppväxt men hamnade lite snett där i tonåren. Varför berättar han lite grann mer om i podden såklart. Och sen så berättar han om rånet i Åbo som skedde. Han går igenom detaljerat liksom allt ifrån planering till utförande till vad som hände efteråt. Och det som hände efteråt är att han blev tagen. Det var inte direkt efteråt, men ni får höra lite mer i podden. Vad han gjorde direkt efter fängelset, vad han tycker om brott, straff, regler, politik och allt sånt där. Det diskuterar vi om i det här avsnittet. Och det blev ett riktigt, riktigt spännande samtal och lite längre. Så att vi har delat upp det i 2 avsnitt. Där första delen, där vi går igenom allt från hans barndom till rånet till hur han blev tagen. Och i del 2 så går han igenom livet i fängelset, vad som hände efteråt och hans tankar och idéer kring politik och allt sånt där. Och sen så pratar vi en hel del om entreprenörskapet och vad han gör idag egentligen. Men nu slösar vi inte någon mer tid. Jag släpper in Anders Adali och så kickar vi igång det här avsnittet. Här kommer han. Redo? Yes. Hur är läget? Alltid bra, alltså alltid bra. Själv? Det är bra. Det är alltid bra, men inte lika bra som dig. Du känns alltid glad. Ja. Välkommen till Loungepodden. Du tackar och bugar, det blir kul. Anders Adali. Hur går det att uttala på olika sätt, eller? Man säger i Sverige Anders Adali, jag är halvturk, i turkarna säger Adalu. Adalu? Ja, okay. Riktigt sett turk. Adali säger vi här. Din farsa är turk, va? Ja, exakt. Ja. Och mamma? Mamma är svensk, ja. Mm. Det är, jag har varit lite orolig inför den här podden om jag ska kunna hålla samma energinivå som dig. Men som tur var så kom du in här med lite backarfoki. Ja, absolut. Vill du berätta vad foki är för folket som inte känner till det? Det är en energidrick som jag jobbar med, som jag håller på att lansera för knappt ett år sedan. Så här, koffeinfri, taurinfri, sockerfri, en hel vegansk produkt. Officiella leverantör till Svenska Golfförbundet och inne på ett x antal 100 ICA-butiker nu, jobbar externt och det ser superljust ut framtiden, verkligen alltså. Next generations energidrick. Ja, superbär, gå ut och köp den. Ja. Så orkar ni. Har ni energi som Anders Adali här? Varför har du så mycket energi? Ja, det är ju livet, alltså. Det är livet och det här är en del av livet. Så jag får energi av den också. Ja. Så säga, alltså. Du vaknar upp varje morgon heltaggad, eller? Ja, jag är det. Man har ju en annan inställning på livet mot vad man hade förut. Varje dag är alltså, underbar kanske fel, men varje dag är en ny dag. Det är bara att köra på. Man kan göra så mycket om man vill och lyckas med det man vill. Man bara upp och öppna ögonen och är glad. För du har haft typ 2 liv, kan man säga. Ja, jag har mer än det. Eller 17. Så, man har ju 17, alltså. Alltså, gäng, alltså, ja, verkligen. Jag har så många frågor, jag vet inte så var du ska börja. Men det som jag slogs av ganska tidigt är, det finns ju vissa som känner till dig, eller ganska många. Du är programledare, du är författare, du är
dokumentär, vad kan man säga, dokumentärartist. Ja, vi har allt möjligt nästan, alltså. Och entreprenör, dryckesentreprenör, eller vad ska man kalla det? Ja, det kan man väl bara entreprenör. Det här är, det är en bra produkt att få ut och tänka strategiskt. Det är det det handlar om, alltså. Så länge man har en bra produkt och entreprenör, alltså. Och sen har du haft ett lekland tidigare som var mer än bara en vanligt företag. Ja, det var allt möjligt. Ja. Och sen så har du varit, det känns så jävla konstigt att säga, yrkesrånare. Ja, yrkeskriminell, grovt kriminell till och med, alltså, ännu fel låter, men ja. Ja. Och det var ditt förra liv, om man får dela upp det i två. Jag har, som sagt, det jag slogs av då, alltså yrkeskriminell, att i stort sett så valde du den banan. För vanligtvis kan man ju säga, men folk som har hamnat där säger, det var min väg ut, jag hade inga andra val. Ja. Och du uppväxte i Viksjö. Ja, villaområde. Superhärligt och fint med massa Svensson. Ja. Alltså, hade det riktigt bra, men jag valde ju den banan. Typ, var du typ överklass, eller? Ja, det var väl lite, jag hade, du vet, när jag var först i skolan med att ha mountainbike, när det kom, jag vet inte, det bara, när kom det? Du, det är många år sedan, alltså. Ja. Det är typ en 30 år sedan, men typ något sånt där. Då var jag typ en av de första i skolan mountainbike, och när PC-datan kom i så här stora platta sked, då var jag först i skolan, och pappa hade parabolen först på huset för att få mer tv-kanaler, liksom. Ja. Så. Men det var ju bara för att han var turk. Ja, ja, check. Det var... Ja, turk-kanalen. Men har liksom, kände du dig aldrig liksom utsatt eller någonting när du var liten? På något, alltså så här, eftersom att du hade allting. Du hade, nej, liksom... nej, jag hade, men fan, så här, var, jag hade en förebild, en farbror, en släkting till mig. Han var ju kriminell, jag förstod inte det då, liksom. Och det var ju visst tänkande på vissa saker min farsa hade också, som gjorde att jag bara, men det är väl lugnt. Som jag har sagt en historia, när jag skulle köpa min första moppe, som var en DT när jag var liten. Du vet, jag började ändå jobba på Hötorget extra på helg. Jag fick ju pengar och sånt där, men jag började jobba när farsan ville ha extra pengar. Då stod jag på Hötorget när jag var 13 år och jobbade helgerna, och stod och sålde så här örhängen där. Så är det olika bärnsten, ametist och lapislazio-stenar och jordörhäng, och sålde och fick en 500 svart. För varje lördag jag stod där, liksom. Okay. Så jag började med det och fick lära mig så jag kunde tjäna egna pengar. Och då köpte jag min första moppe, kom jag, Yamaha DT. Då kom två av farsans polare från Rinkeby på den. Vet du, så här, gamla gubbar sitter, de lämnar, ingen instrumentpanel på den. De har 1500 spänn. Här har jag jobbat tre helger. Jag bara, ja, det är lugnt, den kostar mycket mer. Betalade, och farsan sa klart och tydligt med, du vet, du ställer inte den nära skolan. Ställ inte nära butiken. Du får ställa en bit ifrån. Du får inte visa att den är snodd, liksom. Så det var sådana där små saker en vanlig förälder kanske inte gör, som jag bara, okej, det blir lugnt. Fick upp ögonen. Sen var det mest nyfikenheten som tog mig till andra sidan, om vi ska säga så. För det var, men alltså motorcykeln, den var, ja, moppen, alltså. Ja, men den var snodd, eller? Ja, det var farsan fixade snodd. Det var ju till min tvillingsyrra, då skulle hon ha en, veckan efteråt kom de i en chau, 1500 spänn, som här har inga nycklar, ingenting också. Och då bodde vi i villaområde, hade bra sådär, men det var så, ja. Din farbror var ju också rånare. Ja, kusin farbror. Ja, han var en busig lite rånare, så var misstänkt för rån och gjort några rån och sånt på den tiden, och smugglade lite grejer sådär. Och det var så du fick upp ögonen för liksom den banan. Man förstod väl inte det. Det fick man reda på när man var äldre och sånt där saker. Ungefär hur gammal var det? Alltså 12, 13, 14 började jag fatta. Sen när jag började gymnasiet, då du vet vad, han i USA hamnade i fängelse och fick börja höra lite historier. Det kanske inte var en förebild så, men då började man veta, tankarna var så att det var inte okej, men du kanske lite slappare sådär. Men någon hade gjort det. Så att det, någon det hade gjort liksom, det. Du vet, det räcker med en liten sak att du ska få in när du är ung för att du ska kunna släppa vissa spärrar. Alltså. Men hur var du i skolan? Hade du liksom mycket kompisar? Och... Jag hade mycket polare. Jag var snäll. Alltså, du vet, vilken ska hoppa in i gymnasiet eller vad jag ska börja. Jag spelade fotboll, du vet, så här, pojkallsvenskan och sånt där. Alltså, det spelade som jag tog hela tiden. Jag var jätteaktiv. Jag var inte ute och festade och drack när jag var tonåring och testade på det. Utan jag var 17 och jag drack första gången och testade på en sån sak. När jag gick i gymnasiet så var jag med i klassrådet, jag var kassansvarig. Jag var med i matrådet, för då fick jag, du vet, sitta och bestämma när avslutningslunchen och middagen skulle vara i skolan, och fick ett eget rum utanför matsalen så jag kunde gå in till mattanterna. Det var Jakobsbergs gymnasium, det var en av Sveriges största skolor då. Jag skrev för skoltidningen, sportansvarig. Jag skrev om sporten där. Det var ju en av Sveriges första fotbollsgymnasium jag hade där. För jag följde med dem för att få ledigt. Jag var hand om skolkatalogen i 2 år också. Hjälpte till med den och sålde dem. Och, jag var aktiv och sånt. Och jag gick ju i skolan, men det var inte att jag satsade fullt. Jag satt och gjorde provet, fick godkänt och lite bättre än det. Och, Men du var inte så intresserad av skolan? Nej, liksom. Man håller på med så mycket andra grejer. Jag var till och med hjälpte fester. Den var fester i skolan, hjälpte till och fick betalt för det och några. Tjänade bra pengar på det, på att sälja biljetter. Okay. Men alltså, du var ju liksom engagerad då och var delaktig i massa saker. Och så. Så att du hade en ganska bra skolgång ändå. Liksom. Jag var inga bråk. Nej, jag var aldrig bråk. Jag höll inte på med sånt. Alltså, sen, det var
mina föräldrarna skilde sig där, som jag alltid säger, när fadersfiguren försvinner i skilsmässan 16-17. Det var ju då det började bli lite ute på kvällarna och så där. Jag gjorde i skolan, men jag satsade ju inte helt liksom. Kände du dig mer fri att göra liksom vad du ville då? Ja, absolut. Hur gammal var du då? 16. Okay. Ja, det var lite hårda regler med farsan tur hemma. Sen så när han försvann, då var ju, ja, men nu kan jag passa på grejer, göra lite ute sent och inte ta skolan lika seriöst. Jag hoppade ju av när det blev som mest, till och med i slutet av trean. Gymnasiet, när det var 2 månader kvar, hoppade jag av för det var så mycket hemma och grejs. Sen skulle jag gå om trean, och det gjorde jag, men jag tentade av den på 3-4 månader. Ny skola, jag bara, vad gör jag här? Satt mig bara, gjorde alla proven så mycket som möjligt, och nästan alla ämnen gjorde jag klart där på några månader bara. Ja, för så när man tittar sen så på allting du har gjort efteråt, dels det du gör nu med allt entreprenörskap du håller på med och alla liksom, du programleder och allting efter liksom, du har suttit inne och haft den bakgrunden, men också under liksom, yrkeskriminell karriären. Du är ju extremt bright och liksom, på det du gör. Sen så är det ju sjukt att säga att du är jävligt duktig på att råna, men vi kommer komma till det. Men alltså, jag blir så fascinerad av vissa saker, vissa rutiner du har, men vi kommer komma dit, men så du har liksom, och se framåt, och som jag säger med allting, think outside the box för att lyckas. Vi är så insmält att se på ett sätt, och när du var kriminell och gå till den banan snabbt, så är det att allt du gör där måste du tänka på ett helt, du måste vrida och vinkla allt för att lyckas och klara av att göra trån som är på så nivåer med organisationsmässigt antal människor, timing, kläder, inköp, listan går hur långt som helst, och hålla koll på det liksom. Då måste du tänka på ett annat sätt. Så man kommer till den här entreprenörskapen nu, Svenssonsidan, det är ju det är inte svårt att lyckas, hur fel det än låter och kaxigt, men det gäller bara att du ska se på allt från andra håll, från ett annat sätt, och köra på och inte ge upp. Alltså, ett driv ska man ha. Nej, jag fattar det. För det du gjorde då egentligen, det var ju allt det du gör nu, fast med typ så här 17 dimensioner till. Att hålla dig undan från polisen och allt vad det kan vara. Liksom. Och sen lite mindre lagar och regler bland kollegor, men tänker jag också. Du har helt rätt. Så, alltså, på den tiden, då höll man på med 1 miljon saker. Alltså, det var ju så sjukt mycket olika saker på alla nivåer. Men nu är det ju inte det. Mm. Nu koncentrerar sig på ett fåtal saker, och då är det mycket lättare att lyckas, alltså mycket lättare. För du inte går händelsen i förväg, men en grej, är det frustrerande nu med liksom vissa lagar och regler? Du jobbar med så här dryckesindustrin också, det är så här sjukt mycket regleringar och allting att tänka på. Är det frustrerande med tanke på att du kanske inte hade samma tänk tidigare? Nej, alltså allting på hand vad man sätter för sig position. Som vi säger så här, nu, jag tar paralleller med gamla dit och nya. När man var rånare till exempel, då hittade jag personer som var bäst på det de gör och satte på dem på den positionen. En delegering. Jag tar en kille som är duktig på att köra bil, han är det. En som kanske är duktig på att spränga, tar hand om sprängningen. Han med vapen tar det, han som är snabbtänkt. Och minimera vad de ska göra. En rånare ska inte stå och hålla en telefon, ett vapen, köra bil och hålla in snutscanner. Liksom. Han ska kanske bara köra bil. Så det är samma sak nu. Jag koncentrerar mig på en sak bara. Så. Sen så när dina föräldrar skilde sig då känner du att det blev lite slappare och då började liksom, du kunde göra lite grejer. Ja, jag gjorde typ första inbrottet så där, lite grejer sådär 16-17. Gjort vad inbrott nyss. Det var bara en villa i Vicksjö, gick och kollade lamporna och öppnade och gick in för att se, tog bakdörren. Gick in och såg det, tog ingenting utan bara okej, men jag kan öppna den här dörren. Jag var nyfiken på för lamporna tändas, det var sensorer. Det här är ju så här, det var inte många som hade sensor. Nu ska du ha det enligt mig liksom, baksidans. Ja. Det som drog, så gjorde jag några sådana där. Inga sådana riktigt allvarliga grejer, utan det blev mer när jag var... Testade dig fram liksom. Ja, testa mig fram, så det är inga sådana jättesaker liksom. Men när jag var 19, var då det, jag började jobba i stan och kom i kontakt med helt andra människor. Tog första kassaskåpet och började förskingring där jag jobbade. Och för du började möjligt. Jobba som så här, vakt? Jag jobbade på en Statoilmack, Statoil Vanadis. Och där också, det, efter 2 veckor fick jag börja jobba som nattansvarig. Fick lägenhet, han bara wow, vem är du? Du jobbar ju så, du vet, jag blev befordrad väldigt snabbt där. Samtidigt kom in någon annan granne där, så började jobba i dörren också på ett ställe. Ute i Sollentuna Balders hette det på den tiden. Men det låter som att du alltid är duktig på det du gör och folk tycker om dig, eller? För annars, varför skulle du bli befordrad annars? Ja, nej, men det kan man vill säga, och alltså för att lyckas, en social kompetens är superviktigt. Även om jag var kriminell så hade jag det liksom. Jag var omtyckt och snälla, lura inte, jag blåsade, gjorde alltid rätt för mig, om vi säger så. Men du kommer superlångt med det, och man har väl vissa diagnoser, så när jag börjar med någonting, du verkligen, jag ger ju hjärnet. Det finns ingen stopp i mig. Även om du står bara på stat och du står och gör korvar och går ut och sätter på, eller det hjälper folk att tanka bilen och fan som helst. Alltså, man ger ju bara hjärnet hela tiden. Och sen så blev du befordrad och där gjorde du första större grejen. Ja, då ska man säga, så när jag började jobba på macken där, då började jag, det med kreditkort kopiera där till exempel.
Började jobba som dörrvakt, tog mitt första kassaskåp och började sälja lite droger också sen man kom i fel sällskap. Och började hålla på att börja med indrivning, lite allt möjligt. Det bara så pang. Jag var 19 bast, några äldre kriminella. Det blev så, wow, vem är du? Liksom blev det nästan. Och bara, men du ska vara med oss. För jag hade ju inga spärrar. Liksom. Så här, det går så snabbt där konsekvenstänkandet när du är 19-20. Mm. Existerar ju inte. Alltså, det gör ju inte det. Alltså, man garvar nu, men det är helt sjukt. Alltså. Det är verkligen så. Alltså. Men har du utvecklat den biten? Har du konsekvenstänkt nu? Ja, absolut. Ja, men det är fortfarande, det går snabbt ibland, men man stoppas och verkligen tänker, alltså på den tiden var ju kriminella igen. Jag gör ju inga kriminella grejer nu, så jag behöver inte ha det konsekvens. Nej, men det finns konsekvens, tänker jag annat. Ja, det är mest att jag inte bara ska skrika bilen för någon tutar ju fuck you, att man bara, nej, men jag gör ingenting. Nej. Det kan påverka företaget eller vad sånt. Det är sådana saker man ska gå ut, att man ska sköta sig i vissa sammanhang, och det är ett annat konsekvenstänkande. Plus ditt personliga varumärke nu också, jämfört med då. Ja, precis. Ja, jag måste vara ännu mer alert för att jag har den bakgrunden jag har. Mm. Men jag är den jag är, så jag är inte så orolig liksom att någonting ska hända, för jag vet att jag sköter mig. Så att det är inte stress, som vi säger. Så det är inte samma stress. Alltså. Nej. Men hur hamnar du liksom först i dåligt sällskap? När du var yngre, hade du liksom inom citationstecken, det låter jättekonstigt att säga, bra kompisar först? Eller? Ja, alltså, nej, men jag har alltid haft bra, det är fortfarande mina vänner, många av dem jag umgicks med och växte upp med, det var inga busar, kriminella och hit och dit, det var vanliga killar. Jag var aldrig slagsmål, inte de heller. Det var ju när jag blev äldre, alltså när jag var 19-20, då hamnade jag, även fast jag var den här killen från Vicksjö, så kände jag alla från Jockosberg och sånt, jag kände de som var gäng och hit och dit, men jag var aldrig, jag gick aldrig och slog, så jag var glad liksom, höll på det sättet, om man säger så. Men när du hamnade med de här, det var att det var äldre som såg liksom så kallad potential i dig? Ja, och jag hakade på, det gick ju snabbt liksom. Började jobba i dörren, 19 bass med stora, alltså, det är supercool att åka in till stan på Spybar, öppna och bara gå in och göra vad du vill hela tiden. Det var ju så här, och just de killarna, det var ju grovt kriminella, så då gick det snabbt liksom. Inom några veckor hade vi tagit som sagt första kassaskåpet, men jag fick 50 000 i fickan var min del, bara wow alltså. Och på den tiden, ja, det här är 20 år sedan. Ja, det är över 20 år, under 20 år sedan. Det är ju så här, den är bra. Ja, det är inte lite för en 20 år liksom. Nej, exakt. Ja. Men och vad var det liksom som drev det till? Var det uppmärksamheten, eller var det liksom att du saknade någonting, alltså att ha någon som trodde på dig? Nej, typ, inget eller? Sånt. Alltså jag säger det så här, alltså det går så snabbt och man blir så nyfiken och men shit, vi ska göra det här, du får pengar för det. Det är alltid pengarna som är drivet. Sen är det ju superhäftigt för när man är så liten. Under åren växer det ju till på att jag blev intresserad av att göra det. Jag fann fascinerad av att lösa problemet för att komma åt det bytet eller priset, vad det än var. Sport, om det, typ. Ja, exakt. Du blir, hur löser jag det här problemet? Det är på en hög nivå liksom. Det är så Rubiks kub deluxe och det är verkligheten. Det här kan slå tillbaka om det är allting fel. Så det är det som blir meddrivet sen, men pengarna var ju alltid där liksom att lyckas överhuvudtaget. Och första kassaskåpet, då började du jobba på en nattklubb i Stockholm där. Ja, exakt. Ja. Och ni gillade inte ägaren, eller vad? Nej, då någon, de är trött på ägaren, hade de sagt. Men jag bara, okej, vad fan, vi tar en jävla skåp, nu räcker nu. Liksom. Jag jobbar här, det kommer vara så mycket pengar den helgen. Så att, men han visste aldrig om att det var ni? Nej. Okay. Ja, då så var han fortfarande inte vet det. Nej, okay. Jag ska inte skratta så taskigt. Liksom. Nej, men alltså, det, man ska skratta inte åt grejen. Nej, det är så absurd. Så det blir, jag vet, och det för mig fortfarande när vi sitter och snackar så här, att jag ser tillbaka till den jag var förut och det är sjukt alltså. Vem jag var då och vem jag är nu. Mm. Att det går att vända på det, alltså en total pannkaka till ändå något bra, men med bra möjligheter till en bra framtid. Efter nattklubben, då kom du liksom in i, med alla de här vännerna och sällskapet som, och sen så, det som fascinerar mig är hur litar man första gången på dig att vara med och göra någonting? För du var med ganska mycket och planerade i början. Ja, exakt. Det var ju början planerade, men då, jag var inte med tio killar. Det var jag och en snubbe först i början som körde. Sen tog vi in externa, så eller något som så här affärsmän, tog in externa killar eller de i sin nära omkrets för att göra vissa saker i jobbet. Då. En delegering inom vissa områden. Om det är slänga ryttare, du vet, avfyra ett vapen i luften, sätta ett alarm igång eller bränna upp en bil, så att alla får olika positioner. Alltså. När det var du och en annan kille först, vad var det för typ av rån då? Nej, då skulle jag planera rånet. Det var ju det jag skulle göra först och främst. En planering, så att vi satt ihop en hel plan där de får kläder, de får vägar, de får, om det är vapen, fordon, de får allt, här har du, så här ska du göra, här är tiden.
Och så skulle vi bara sitta och säga go, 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 men det blev ju en total katastrof det där. Och helt otroligt att ingen åkte fast. Alltså. Det var så. Vad hände då? Ja, alltså de kraschade med båge in i bilen och flög av och kidnappade och slängde ut någon annan bil och tog en annan flyktbil och körde och hoppade in i backup-bilen. Den kille sitter med barnvagn och åker med han, och då ringer jag och säger släng ut dem liksom. Han sitter med sig. Så han får slänga ut dem. Det var ju superkaos. Jag vet att vi åkte förbi på motorvägen just när det händer och ser det här live. För vi kör go, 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 så ser vi bara när de gör rånet och åker iväg och kraschar med en liten båge in i en bil. Och vi bara, vad händer? Det var första gången jag gjorde ett rån, och sen blev det nog ett par misslyckanden i sådana där. Till slut, tills vi sa, men nu gör vi det själva. För det tog nästan två år. Då planerade du mest? Ja, jag planerade allting. Och satte igång och folk skulle göra jobb och misslyckas. Och även rekrytera folk, eller? Ja, till vissa saker. Men sen även gjorde jag, vad heter det, andra kriminella gärningar under den tiden, du vet. Du smugglar vapen, droger och hålla på för att du ska finansiera det här. Ja, allting. För det kostar att göra. Det är liksom investering. Det är investering. Det kostar att köpa bilar och allting. I början får du själv gå och sno bilarna själv, mopparna själv. Alltså verktygen. Till slut när du gör brott så tjänar du pengar. Då kan du skicka någon för att gå och köpa dem. Så att minska risken för att du ska åka fast för någonting innan. Och sen samtidigt när jag gör det har jag alltid ett vanligt jobb och familj och barn. Så det här är ju hade du för jobb då under den tiden? I början var det ju Statoil. Jag började 2,5 år. Sen så efter det jobbade jag åt min farsa som maskin, med maskiner, laga sånt. Mycket verktyg. Det var där jag lärde mig att hantera verktyg. Alltså, det är sticksåga, tigersåga som man kan ta sig igenom golvväggar och du vet, öppna grejer, allt. Han har haft det 20 år. Jag jobbade åt han i några år, så jag kan ju jättemycket om verktyg, vad man tillför och vad man behövdes. Jag gjorde det ett par år och sen importerade båtar och bilar och det här öppna leklande. Sjukvårdsbiträde jobbade jag som ett par år. Höjde betygen och sökte in till sjuksköterskeutbildningen. Men du pluggade liksom i stort sett heltid under tiden? Ja, då jobbade jag som sjukvårdsbiträde. Jag kommer att jobba nästan 200 timmar i månaden sen natt och kväll. Älskade det jobbet. Jag blev den skitigaste och äckligaste i vissa tillfällen. Och då satt jag på Pamillen också och gjorde en av mina större rån samtidigt. Men jag jobbade kvar där och bara, men det här kan jag se som en framtid. Min mamma var i sjuksköterska och varit i 35 år nästan. Så att, det här är en framtid. Man kan tjäna bra och ge någonting tillbaks. Och jag höjde betygen när jag jobbade natt och planerade rån. Höjde dem och så skulle jag söka in, men då kom jag inte in i Stockholm. Jag var in på Röda Korset och KS här i Stockholm, men jag kom inte in där. Och så hade ju barnet med tjejen första då. Så vi skiter i det. Och så kom jag på idén här med leklandet. Vi hoppar lite här sidetrack sen. Ja, men det var så här. Ja, då kom jag på idén här med leklandet. Jag var på ett lekland i Kallhäll och bara, vad fan är det här? Det du hänvisar till att du hade ett lekland. Ja, köpte exakt. Du det eller? Jag byggde upp ett helt från grunden. Hittade en fastighetsägare i Jakobsberg Väddesta. Kände han. Så hade jag byggt ett lekland. Han designade och visade, det här huset kan jag bygga, vad vill du ha? Så kom vi överens på vad han hade. Det var 1000 kvadratmeter, 6 meter i tak. Ja, 20x50, helt öppen yta liksom. Superfina lokaler. Och då fick jag de ritningarna. Sen ritade jag där. Jag gick till en brud och lärde mig lite CAD. Kunde inte det här CAD-en då. Okay. Så att jag kunde rita lite tredimensionellt. Arkitektur egentligen. Ja, exakt. Så att jag kunde rita hur det skulle byggas upp. Vad har du lekrummen? Vad har du barnkalasrummen? Vad ska klätterställningen vara? Vad sitter de och äter? Hur ser köket ut? Så jag ritade upp allt det. Och gav det till han och så byggde sig det där inne. Samtidigt som jag designade hur leklandet skulle se ut inuti. Jag har suttit på sajter i Kina och hittat fabriker som levererar och en svensk. Och varit och kollat på något lekland i Sverige och utomlands. Okej. Okay. Och så designade ett helt lekland därifrån. Alltså, byggde upp. Och leklandet var alltså... Lekpalatset hette det. Ja. Och det var i början, nu finns det ju överallt. Det här var 2005. All right. Men när du byggde den och var på väg att bygga den, var det av anledning av att tvätta pengar? I stort sett? Målet är alltid hela. Är ju alltid, du vill ju inte vara kriminell. Du vill inte hålla på med den där skiten. Du vill göra ett stort jobb inom parentes, säger här, som man ser på alla filmer. Göra cash out och live happily ever after. Men det händer ju inte. Så att det du jagar efter är att göra en summa, göra någon investering i någon verksamhet som gör att du kan tjäna bra pengar och tjäna vita pengar på ett bra sätt och sluta hålla på med skiten. Det är det ultimata målet alltid där. Och då behöver du svarta pengar och skjuta in i vita. Så det där var liksom eventuellt den... Ja, det var ju det. Alltså, vi köpte ju det. Alltså, det var ju pengar som jag hade investerat därifrån som hade in pengar där och byggde upp den verksamheten. Och den hade du under tiden? Under de här 10 år är det vi pratar om ungefär? Ja, den hade ju 2 år till exempel. Den hade tills jag åkte fast.
Och drev den för fullt. Det är pokerklubb där inne också som var under på kvällar, stängde steg och kände bra på det också. I Leklandet? I Leklandet, uh-huh. Så jag hade ju 200 sittplatser där. Sorry att jag garvar, men ja, jag vet, ja, nej men det är så entreprenör, det är så här, men från 200 sittplatser, jag har grill, jag köker allting där inne. Såna korv hade jag inne, avtal med dem, så jag hade jättehärlig grill. Hyckade upp några killar som hade pokerföretag, fick spons från dem, så körde vi det. Det var ju fredag kväll till början 9 på kvällen, sluta 8 på morgonen, 1-2 timmar innan vi öppnade. Så har varit turnering, jag kunde sitta 150 pers där och köra på för fullt, alltså spela. High stake game hade vi, det var pokersällskap, pokerförbund, så vi hade att de skulle betala eventuella vinster och sånt, så att det inte var något olagligt, så att det var rätt. En riktig pokerklubb. Du pröjsade 100 spänn, blev du medlem, annars fick du inte sitta och spela med oss. Så den var laglig? Den var laglig, absolut. Okay. För ja, jag visste inte om att man kunde ha pokerturneringar i sån stor skala. Pokersällskap. Liksom. Sätt upp en lapp och sa då att men det här är sluten grupp. Du måste vara medlem för att spela och vinnaren ansvarar själv för att betala vinst. Okay. Då avsäger vi oss ansvaret. Och så Och där tvättades det väl någon profit. Nej, det var en helt egen sak. Det tjänar vi bara pengar på. Okej, det var bara det. Tjänar vi bara pengar på. Okej. Men... All right, så det fanns liksom en tanke på att ta det ut på något sätt redan då. Hade du något pengamål? Den också, folk säger. Man har ingen, man är så blind för pengar. Jag var miljonär ett par gånger om, har jag varit. Liksom. Men, alltså, jag vet att första gången jag gjorde någon miljon, men nu ska jag köpa lägenhet. Men det var så krångligt. Och jag skulle inte få, det var även när jag sa så här, men det kostar 800 000, men jag kan lägga 500-600 000 cash. Nej, då är inte tillräckligt. Då hade tjejen precis blivit gravid och allt det här. Men du är bara en inkomst, så den är inte tillräckligt för att köra allting. Jag bara, men jag betalar ju 80% av vad den kostar. Nej, tyvärr. Inte ens då? Nej, det var så helt sjukt. Och då, men tror de misstänkt att det var någonting fuffens? Eller? Nej, inte då. Nej. Utan då sa så att jag bara, så jag kan betala, jag kan göra det och sånt till dem. Och du kunde inte betala hela cash, eller? Ja, det kunde väl på den, men det kan man ju inte heller göra liksom. Det ser så illa ut. Jag kunde flytta över vissa summor och sånt. Så det blir, jag hamnade aldrig i bostadsmarknaden på grund av den grejen. Jag missade den för 20 år sedan. Annars hade det varit något helt annat nu alltså. Ja, jag fattar det. Men du hade liksom inget direkt pengamål då? I stort sett. Nej, man vet inte vad man jagar. Vad är du nöjd att få? Att du ska köpa en klocka för 100 000, 200 000? Ska en bil för en halv miljon? Ska en bil... Man har ingen mål, och det är det som är så sjukt. För det är bara jagar. Man lever bra, man har roligt. Men vad kommer stoppet? Ja, stoppet kommer till slut. Jag har fortfarande ingen stopp heller. Så jag vet inte vad målet är. Alltså. Nej. Det är ju en grej som många pratar om, att mål är jävligt viktiga. Mm. Vissa har inte mål heller. Men jag vet inte riktigt vad som är... Mål har jag. Det har jag alltid, för annars kommer det ingenstans. Mm. Men pengarmässigt har jag ingen mål. För det är så, blir det så blir det. Men som jag säger, med vissa saker, min bucket list som folk så här skrattade åt när jag skrev. Mm. Jag ska vara programledare, jag ska släppa böcker, jag ska skriva tv-serier. Jag ska vara med på Efterlyst, inte framför kameran, bakom och typ vara inga, och jobba med det som jag fick göra. Jag har gjort så många på den bucket listen, så att det är bara... Det, är så här, det ska jag inte ens ha gjort. När skrev du den? Den skrev jag nästan inne. All right. Så du planerade allting som du skulle göra efteråt? Jag kollade så mycket på, jag bara, bucket list. Var med i Efterlyst, fast inte bara Efterlyst. Så jag skrev den på den. Nej, men skriva en bok, för då började jag skriva en bok. Och när jag började, jag bara, okej, bucket list, jag ska skriva en bok. Jag har visst gjort filmmanus, håller jag på nu också, Dila Wita i USA. Den kan bli superhäftig, en annat projekt jag håller på med. Liksom. Så att det är vissa saker jag verkligen har tryckt av, som är så här, wow. Jag tänker att vi ska prata om projekten och så lite senare. Men jag vill liksom hålla det är sidetracks. Ja, men älskar sidetracks. Det här är Loungepodden. Ja, vi sitter och dricker Fokki och har lite för mycket energi för oss själva. Jag känner att jag hänger med i din energi ännu. Ja, men bra. Det är nog den här, vad heter den? Fokki. Superbears. Det är den mest sålda. Ja, det är den och päronäpplen. Okej, vad fasen var vi? Vi var vid, du började bygga upp Leklandet. Första rånet som gick åt helvete. Ja, det är ett par år innan första rånet som gick åt helvete. Men de kidnappade alltså någon? Nej, det var så här, de kraschade där med allting. Och sen de skulle dra därifrån. Det var liksom, vi måste ta en bil. Och så tog den första bästa och slängde ut. Och det var en Ford Ka. Okay. Vet du ens vad det är för? Nej, jag har ingen aning. Jag är den är inte aktuell i bilbranschen nu för tiden. Nej. Men den på den tiden var ju alltså, det var ju minsta, fjuttigaste bil du kan hitta. Slängde ut den och bara drog iväg. Det var ju en kidnappning, men du fick slänga ut och köra iväg henne. Okay. Och ha den som flyktbil, för bågen var helt kraschad. Ja, jävlar. Men det var panik där, misstänker jag. Ja, det är panik. De måste ju bara fly och dra och förklämna allting efter. Så här förlustaffär. Och det är, man investerar ju i tron. Det är pengar, det är tid. Och bara engagemang, det är ju inte en timme, du lägger massor med timmar planering och bara och skaffa varor
utrustning till en sån sak, det är dagar, det är timmar, telefon, det kostar alltså. För varje liten grej, när ni ska sno en bil, vapen köper ni misstänker jag, men sno kläder och allt vad det är, bara de grejerna kan man ju åka dit på onödiga liksom, grejer eller? Ja, absolut sånt, åker jag fast för att jag ska gå och sno vet, så här, skor och kläder till ett rån till exempel, så, men då fan, då, ja, då är det så kopplat till det, men vissa saker snod man, vissa saker till rån det snor man ju inte heller. Ni köper men du måste ju ha pengar för att köpa. Vad är det för grejer då, typ? Nej men det är som handskar, luvor, kläder överhuvudtaget. De går ju inte snod, du köper ju. Men där också när du köper dem att du vill inte lämna fingeravtryck, det ska plastas in. Det är en hel sån sak att minimera DNA-risk. Risken på det du har på dig. Du tejpar liksom överallt. När du sätter på dig kläderna så tejpar du allt så att du inte ska läcka något hår. Ja, vi ska säga när jag köpte varorna. Om jag går till en stadionbutik och hittar den här overallen ska jag ha. Då har jag testat en storlek, vi säger largen. Då går jag till en annan från racken som hänger där. Men jag rör den, jag tar den verkligen i gallen, går fram till kassan. Ge den till dem utan att röra. Jag bara håller i galgen. Jag vill inte ha kontinuitet med något från mig överhuvudtaget. DNA-risk. Ge den till dem, så lägger de den plast på och säger så här: jag har lite fobi. Kan du slänga in två till plast på så bara knyta fast? Var jättesnäll, tack. Då vet jag att den där påsen, där är den sizen. Den lägger jag till timmar innan jag ska göra rånet. Ligger den bara instängd där. Okay. Och när jag gör rånet, då är ändå det raka halva kroppen och allting. Och andra handskar och sätter på mig. Så att det kommer inte ligga öppet där det kanske mitt hår eller svett. Att den utsätts för ditt DNA som du är i DNA-registret eller någonting. Så här, detaljer verkligen, superviktigt. Jäklar. Med detaljer. Alltså. Det var med alla kläder överhuvudtaget som jag köpte och handskar och luvor och allt. Alltså. Så de på stadion, om de hör att det är någon som är lite nervig för att ta i kläder, då är det något fuffigt. Ja, varning alltså. Okej. Okay. Och sen så efter 2 år, då tänkte du fan, nu fuckar alla upp. Det var värt. Vi bara, men nu kör vi själva. Vart så här sugna och sen hittat ett lämpligt objekt. Som man hade spanat på, hade stenkoll på. För du tröttnade på att det inte alltså, det misslyckades, ja, man kan inte lita. Det är små saker de misslyckades och vi förlorar pengar. Men vad fick du att tro att du kunde lösa det själv då? Du hade aldrig gjort det. Nej, men den narcissistiska sidan igen. Alltså, man har ju det, har den diagnosen också. Narcissism är alltså, snudd på personlighet. Men du har väl alla företagare. Och vem har inte suttit här i din, som du vet, är lite narcissist. Alltså, och du måste ju vara du för att lyckas vara driven och tro på dig själv. Sen hur mycket du tror på dig själv, jag är ju inte Gud. Nej. Jag är alltid någon som är snabbare, bättre, starkare, snyggare, allting. Alltid någon är bättre, det vet jag. Men jag vet att jag är bättre än många andra. Liksom. Den inställningen har jag. Och det måste man ha, så tycker jag. Och då sa du, det här gör jag själv. Ja, nu kör vi själva, nu räcker det. Ja, vad var det första då? Ja, det var en bank. En bankrån vi gjorde. Och gick in och tog den med en väldigt överväcklad getawayplan därifrån. Med Vespa och båt och allting för att ta oss därifrån. Överplanerad eller? Nej, egentligen inte. Vi klarar oss. Så då blir det ju inte det egentligen. Alltså, det är jag som verkligen tänker nästa steg så ingen ska förstå vart man är och hur man går och vilka värden man åker och ingenting ska kopplas till någonting. Så att man verkligen, jag la alltid tid på att när jag gjorde ett rån eller en plan överhuvudtaget om det är med företagare, viktigast vad du gör innan och efter. Vad som händer mitt emellan kan du aldrig egentligen styra. Men gör det rätt i början och slutet så klarar du alltid. Och det handlar om att när jag ska göra ett rån att alla förberedelser är på topp. När jag gör själva rånet kanske jag har tänkt scenariot 1000 olika gånger vad som kan hända på plats. Men jag kan ändå aldrig veta vad som händer, men jag kan styra vad som händer efteråt. Den vägen jag tar, hur jag agerar, vart jag går, vad jag gör av med vapnen, med kläderna, hur jag ska rädda mig själv. Det är fortfarande kopplat till förberedelserna. Så jag vet att du har sjukt mycket tid på förberedelser. Ja, exakt. Ja, så förberedelser, det är det som styr hur du gör sen. För förberedelser lika, alltså, det är de, vad, i mitten kan du aldrig, du vet, om du ska du ta en värdeväska eller ta pengarna, vad som helst kan gå fel. Alltså, man vet inte vad som händer om en bil kommer att krascha, det blir en jordbävning, alltså, det kan vara katastrofala följder. Men gör du rätt allt innan upp till den pointen och du har några exit plans om allting ska gå snett och fel, då klarar du dig. Och vad du än gör så måste du alltid lyckas att du klarar dig i slutet, även om du har fått pengar eller inte pengar, för att du ska kunna ta vidare till nästa. För där har ni alltid en viss tid som ni... Jag satt alltid 3 minuter till exempel, 2-3 dagar. Alla bara tv, men det är verkligen så. Jag vet inom 3 minuter för polisen och att larmet ska gå, att det ska gå vidare, det ska kopplas, de ska ringa, du trycker ut ett larm och det ska gå vidare. Och har gått 2-3 minuter. Jag har gjort det därifrån, då är det lugnt. Även om polisen är ett par hundra meter därifrån har inte det kopplats fram till dem än, de har inte hunnit få dit än. Ja, för hur ni kör därifrån, det är till Åbo-rånet som var det största, va? Ja, inte min största, men det är det jag har dömt för. Alltså. Ja, det är som det är mest känt för i alla fall. Sen finns det väl något större som vi kanske kan komma till. Men, men där berättar du en jäkligt intressant historia, hur ni tar er därifrån. Men vi kommer dit. Men bara...
Just det, tillbaka till planeringen. Mm. För jag, som sagt, det blev jag riktigt fascinerad över. Det där jag blev riktigt också nyfiken kopplat till det du gör nu liksom, med entreprenörskapet och hur mycket du visualiserar liksom, hur utgången ska bli och det här med badkaret. Kan du inte dra den? Ja, men här, när jag visualiserar hur jag gjorde på den tiden för verkligen koncentrera mig på en sak. Jag gick in i duschen, bara släckte lamporna och sen satte jag mig i badkaret och vinklade duschstrålen mot huvudet, så satt jag där i ett mörker och bara Anders tittade ner och fick den här strålen i huvudet och bara gick igenom rånet från början till slut. Och när jag gjorde ett rån åkte inte jag hemifrån rakt dit. Jag åkte till ett ställe där jag hade kläder. Jag åkte hemifrån och var klädd på ett sätt. Åkte till ett ställe, bytte om. Åkte till ett annat ställe. Hämtade grejerna, tog mig till platsen där kanske bilen stod. Bilen står där, jag ser att klockan är en viss tid. Ja, då kör jag fram, då kör jag 5 minuter till därifrån och stannar. Jag väntar på ett annat klockslag och sen nästa. Så att jag höll mig allt utanför en cirkel så att det steg till att göra rånet. Mm. Och då gäller det timing med allting och förutspå allting och tänka och verkligen ta tid på att den här vägen tar 3 minuter att åka. Det tar 5 minuter. När jag åker hemifrån tar det så lång tid. Mm. Du var där och testade allt. Ja, testade och gick igenom och kom ihåg tid. Jag kunde sitta med 2-3 sådana här tidtagare ut på mig för att åka, tajma vägarna och veta hur det skulle gå och inte gå. Och exakt den tiden med trafik och ja, allt. Ja, precis liksom. Allting. Och sen även hur de går. Om man ser bilen, vilken, om en värdetransport kommer, vad ska jag stå beredd för att jag ska hinna fram och kutta ut och tajma dem? Ska du veta exakt hur långt du ska få, alltså, är det rött ljus eller inte, kommer en bil, båge, cykel, alltså, har du alltså, vad tar du dig fram med? Du ska räkna ut allting det. Och är det inte bara en person, det är 10, 15, 20 personer, du ska räkna ut vad alla de ska göra en specifik tidpunkt, hur de får kommandot att göra det exakt den tidpunkten. De ska veta exakt vad de ska göra. Gör du en plan och har du ett stort företag så att delegera ut, då måste du säga vad alla ska göra. Man kan inte lita på att här får du inte ta egen initiativ och tro att så här jag är bättre, utan här gäller att du ger dem så här ska du göra. Du behöver slänga de ryttarna där den och den tiden när jag ringer. Du måste bränna en bil den och den tiden. Mm. Det här är flyktvägen, det här gäller. Det är superviktigt. Klickar allting sånt, då klarar du dig. Sen om du lyckas mitt i dem i rånet, det är en annan sak. Men gör du innan och allt det här, då har du klarat dig liksom. Mm. Sen om det blir pengar eller inte, det är en annan fråga. Jag får panik över tanken av hur du kan lita på så många. För senare blir det ju fler och fler människor, eller hur? Ni var ju 2-3 personer i början. Liksom. Ja, exakt, men vad var snittet om man tar det? Liksom? Jag har varit 20 alltså. 20 personer? Ja, nej, mer än 20. Ja, mer än plus 20. Jag jäklar. Men jag misstänker att några är aktiva bara sista delen, den viktigaste ja, delen. Ja, liksom. Alla har en lika viktig roll om man sätter ihop det på något sätt. För att du ska lyckas måste alla lyckas med det de gör. Finns det specialister på olika saker? Absolut. Vissa har ju olika uppgifter som gör. Alltså. Mm. En ska gå fram, en kör bilen och allt det. Så alla har olika inom rånet vad deras uppgift är. Alltså, det är ett måste. 20 pers. Mm. Hur lång tid tar det att hitta hem 20 pers? Liksom? Det kan jag göra på en dag innan en lunch. Alltså. Har du ett mål och vet precis vad du vill, då går det snabbt. Alltså. Det gick så snabbt när vi gjorde ihop de här sakerna. Efter hur man säger, man blir bättre och bättre på det du gör, vad du än gör, och kontaktet växer inom det du gör. Så efter ett par år så är du knäpper med fingrarna. Innan hade du ingenting, bilar och kläder och kontakter. Tills ett par år efteråt har du ett flertal garage där du har bilar, vapen. Det står bilar parkerade, extra saker, du har planer, du har sprängning, du har allt klart. Man bygger ju sig upp till en viss nivå. Mm. Men hur kan du lita på att ingen snackar? Liksom? Ja, men där också, som jag hade min kärngrupp och sen så hade vi andra, det filtrera bort. Jag kunde ha de här kanske 20, kanske 15, har ingen aning om vad det handlar om. De har fått en uppgift. Som någon som jag litar på har gått och sagt till dem och säger, det här ska du göra, du ska göra det och det och det, du får den summan pengar. Vi har en telefon, den är laddad klar, det är ett telefonnummer du kan ringa om det är någonting, men ha på den, sätt på den dagen, den tid, så får du ett samtal, då ska du åka och slänga ryttare här från den här bron ner på motorvägen, så cyklar du hem, så hörs du på dagen, så kommer du få pengar. Så även om de blir tagna så kan de inte ens Så jag delar upp så att de vet inte celler, du vet, som typiskt terroristfilmer. Nu drar vi in en sån dåligt exempel. Men där är olika celler hur de arbetar för sig, så ingen vet vad de andra gör. Det är väl liknande med en kärntrupp här. Sen andra celler som får göra andra saker, som hjälper till med sitt, det de gör. Okay. Så gjorde jag. Jag vill inte att 20 personer ska veta att vi ska göra exakt det. Då kommer någon snacka. Någon råkar för sig på telefon, de kanske har span på sig. Och då blir det knas. Alltså. Och tillbaka till det narcissistiska. Jag misstänker att många vill snacka om att de har varit med om det här också. För det måste ju vara en stor morot till att göra
skiten liksom. Ja, exakt. Det är ju starka personligheter. Ja. Det är ju killar med, och det är, jag träffar många smarta, så tyvärr med, alltså det går ju snabbt i huvudet för mig, men det är intellektuella killar som det, som skulle kunna lyckas så sjukt bra i affärsvärlden och försöker, men de dras alltid tillbaka av det gamla och snabba vägar och sånt. Jan Emanuel var ju här, vi snackade ju om det här, att det finns så många som då kanske inte har haft valet som du har haft och haft samma bra uppväxt, men de hamnar i dålig, liksom dålig dåliga ställen och sen, men de är ju så jävla drivna och så sjukt smarta precis som dig själv, men väljer helt fel grej istället för att göra något lagligt liksom. Och det beror på vem man har omkring sig. Det är det jag gör nu, jag vet att jag lyckas på grund av dem jag har omkring mig, nära och kära och vänner som pushar en och hjälper varandra och har ett positivt och bra tänkande och inte tänker på det är en helt annan värld det här mot vad jag har varit liksom. Men du är fortfarande polare med de jag känner massa också, som är aktiva också liksom. Ja, alltså någon sådär. Jag är polare, jag känner mig alla, jag är inga ovänner. Nej, men det är inga, jag hänger ju inte med en grovt kriminell. Jag har inte tid. Det är som, nu har jag ett annat liv, då har jag mitt arbete och det här livet. När du är kriminell, då har det livet. Då är det med dem du är med, då är man i den världen. Du är ju... Men när ni träffas, vad snackar ni om liksom? Ja, men vi snackar om gamla tider. Alltså. Ja, det är min gamla Zlatan. Det är min gamla tider. Var han med någon gång? Ja, han är bakom allt. Han är kung. Jag visste det. Därför har de flyttat till USA. Ja, de har han kanske ut. Nej, det är... Jag tappar helt tråden. Jag tänkte på Zlatan eller Galaxy här nu. Ja, på säsongen så kommer igång. Han är ju, men han kör med ett annat dryckvarumärke va? Ja, men det gick inte så bra. Du såg ju det. Nej, just det. Fel marknad, fel produkt och fel människor där. Ja. Så hans namn sålde bra i början. Han skulle inte ha cashat ut. Han skulle ha varit kvar i eran business. Ja, absolut. Ja. Men är han välkommen till Fuki? Absolut. Zlatan, you are welcome. Welcome to the Fuki family. Vad ni snackade om när ni träffas? Det var det som frågan. Jag är med allt möjligt som nu. Jag träffade en polare för några dagar sedan som har börjat ett företag och säljer var importkläder och allting och höll på nätet. Visst, han bara, hur du var där. Men det är så här, han har släppt och inne på affärerna. Bara, men hur kan vi hjälpa dig i sociala medier? Jag öppnade första konto för ett par månader sedan. Jag bara, okej. Så det, nu när han börjar med sociala medier, de har ju varit anti allt sånt där. Så att, och de jag pratar med, alltså jag vill förbild för en del för att se att det går att lyckas. Jag har hjälpt nu några vänner. Jag är superglad nu. Tony släpper en bok, jag hjälpte han lite med att få ett bokkontrakt, och Janne Ranninen släppte sin bok, jag hjälpte han med bokkontraktet, och han hjälper killarna med nöje liksom, så att de ser att det finns andra, för att okej, om de släpper en bok om det som har gjort det, men det kan öppna andra dörrar liksom. Och de är entreprenörer alla de här killarna, så det är inget snack om saken. De som är min ålder och några år äldre som har suttit och kommit, de har ju fattat att kriminaliteten är ju bajs, det finns ingenting, vad håller vi på med? Och vänta och gör något helt annat. Alltså. Det är många som är... Jag är sjukt impad som är förebild för många ungdomar överhuvudtaget och jobbar med dem. Avhoppsverksamhet. Och de gör mycket tillbaka till samhället. Alltså. Men många av dem som du känner sedan tidigare eller kanske träffar på och sådär, försöker du liksom säga att det finns en annan utväg? Gör ja, det? Ja, absolut. Alltså, jag brukar gå... När jag föreläser på vissa... När jag var för kris ungdom i Södertälje med killar, de säger, ja, du vet vem jag är, fan. Jag är ju tv här. Jag säger, men varför gör det? Och killar, fan, ni vet det. Har ni någon polare som är 50 eller 60 bass som är någon gudfader någonstans? Nej. Känner ni någon kriminell i min ålder som åker runt och är kung och bra? Ser ni mycket sådana? Nej, det finns inte. Det håller på ett par år. Det finns ingen happy ending. Ni kommer dö. Ni kommer sitta inne. Ni gör familj besviken. Ni kommer använda droger. Ni kommer må dåligt. Ni skadar alla omkring er. Det är slutresultatet på det här. Hur ni än gör så finns det ingen happy ending. Liksom. Men sen har ju de andra förutsättningar. De har ju såna förutsättningar att inte ens kommer ifrån det där, tyvärr. Alltså. Men finns inte de som tänker att du är, alltså inte att du snackar, men utan att du är en positiv liksom, röst där ute? Och det måste ju riskera deras verksamhet om du håller på och rekryterar deras killar till något positivt. Liksom. Ja, jag skulle inte säga att jag rekryterar. Det hade varit kul om jag kunde rekrytera dem till att sluta med kriminal. Det hade varit nöje om man kunde göra något sånt. Jag säger bara som det är och jag påverkar inte någon. Det finns så många där ute som man inte tyvärr kan stoppa. Det kommer fortsätta hur man än gör kriminaliteten. Det går ju inte att stoppa. Liksom. Det finns vissa regler och nätverk som kan kontrollera vissa saker och förbättra. Men det är ju någonting som inte går att stoppa. Inte till 100%. Nej, det är ju det som är synd. Tyvärr, men det går ju att prata om det i alla fall. Men samtidigt så det som är lite så här absurt i det här, det är både spännande att prata om, men samtidigt så måste man ju prata om det för att andra ska höra hur du har gjort och att det inte går att vinna på det i slutändan. Ja. För du, ja, det, det, finns,
dit till slut liksom. Ja, exakt. Men inte under 10 år, vilket är jävligt lång tid. Ja, det är lång tid, alltså, det är ju faktiskt. Alltså. Och det är väl, och vi var tillbaka till det, att det är väl ganska vanligt att när folk gör såna här grejer att de också vill prata om det på krogen eller någon annanstans. Ja. Men du gick liksom inte ut, eller du höll dig helt för dig själv. Ja, jag var superparanoid, sånt till någon familj, ingenting. Det var jättelite miniklump som gjorde det här och som jag var med mest hela tiden under flera år. Och du kanske inte kan prata om det, men vilka liksom närmast dig visste om vad du gjorde och vissa visste inte om? Jag hade några nära barndomsvänner som var med och hjälpte till. Alltså, som jag fortfarande är några av mina bästa kompisar, men de var ju inte kriminella på det sättet, är inte kriminella idag, utan det var att de bara, fan, vi har känt, vi litar på dig, nu kör vi. Vi hakar på. De hade ju inte den kanske värsta rollen längst fram, var rånaren. De hjälpte till med allt annat som fanns omkring. Alltså. Mm. På sådana sätt som var ovärderligt, om man kan säga. Mm. Fan, det här är lite som Breaking Bad alltså. Ja, men det är så bra, bra serie också. Ja, jävligt bra. Ja, riktigt bra alltså. Men då så, alla andra trodde att du var sjuksköterska eller hade ditt lekland och pokerklubb lite då. Ja. Och sen så körde du entreprenör, på. Alltså jag höll ju på mycket med stöldgods på den tiden också. Och vad var det? Men jag köpte loss, jag kunde köpa en pall med bärbara datorer, kameror. Genom kontakter som jag fick och sålde. Och så gick man och sålde, men jag höll ju alltid på med deals. Jag kunde inte, men han ska sälja det och det bil. Du vet, allt. Jag var ju på allting hela tiden. Plus mina vanliga jobb. Så alla bara, men, han har alltid, det är alltid något liksom. Det är ingen som trodde att det var så grovt som jag gjorde verkligen. Mm. Och eftersom att du är så jäkla aktiv också. Ja. Hur mycket sover du per natt? Fan, nu i natt gick jag la med 20 över 1. Mm. Sen var det 20 över 5. Jag bara, okej, okay, jag bara... Snälla, säg att den typ 7 i alla fall. Så kollar jag ner på mobilen och jag bara, men vad fan alltså, är det... Nej, men det blir så, jag, vet du, jag skulle vilja sova verkligen. Men kan du inte somna om då eller? Nej, alltså det är helt omöjligt. Jag så bara blundar och så bara. Har du ADHD? Ja, alltså, deluxe. Jag säger så här, jag har gjort en så här utvärdering. Då säger de så här, men du har ju någonting ADHD. Så jag har försökt nu nästan 5 år gå ADHD-utredning. Mm. Men jag, nej, det finns ingen plats, du får inte. Så jag till min Johan, alltså, jag har anmält ett par stycken här i kommunen för att de vägrar ta emot det. Det finns inte tid för mig, säger de. Va? Ja, nej, men det är helt sjukt. Det finns inte tid för mig. Alltså. Det är en helt annan sak med sjukvård och grejer. Så här. Men just den grejen, jag har haft en doktor och försöker få det här diagnostiserat att jag har det. Jag gjorde en utvärdering på Kumlaanstalten. För där borde du ha massa tid att liksom göra en massa utvärderingar. Där gör man en utvärdering med IQ-tester och allting och ser vem jag är och bedömer vem man är då. Och då fick jag ett gäng med diagnoser som han gjorde. Men du har en släng av ADHD. Fan, säger jag. Nej, men sen det här och sen är det också, får man vissa diagnoser för att du är dömd för ett brott. För att göra så på en grovt ett rån. Får du alltså automatiskt psykopatiska tendenser. Mm. Empatistörning, sociopatiskt beteende. Narcissistiskt beteende, snudd på personlighet. Mm. Men det, känner du igen, alltså, accepterar du det? Eller självklart, det tar jag, för annars hade jag inte varit den jag är. Och för att lyckas behöver du ha diagnos i någonting de bara satt på papper. Alltså. Jag säger så här, det här diskussionen hade jag faktiskt innan jag kom hit med kollegan och han som är grundande, Thomas är grundande till Fokke. Mycket brainstorm, han är också alltså, sån intelligent på en annan nivå, den här killen, alltså, driven, alltså, vi klickar. Så att vi pratade om det här, då sa jag så här, men på vår tid när vi växte upp, ADHD fanns ju inte, det sa man inte. Det var bara en kille med extra energi, låt han vara. Det var ingen mer med det. Nu är det så här, nu har du diagnos, du ska få medicin, du ska lugna ner, du ska inte vara. Men jag säger som, vi säger som mutanter, de utvecklar och anpassar sig som det är inom vissa, om vi säger att en mutant kan vara. Vi muterar med ADHD och diagnos att vi ska klara av dagens samhälle. För vi ska klara av tempot, för att vi ska, du vet, på 60-70-talet var det inte så här som det är nu. Nu 2019, det är supertempo, det är stress, det är köer, det är telefoner, det är allting. För att du ska hänga med i det här samhället ska du ha ADHD. Alltså för att ta det. Och du behöver ha diagnos för att du nästan ska ta det till nästa nivå. Med företag och entreprenörskap måste du ha det drivet. Och då är det så här som att, tänk om alla de här ADHD-människorna inte skulle få medicin. Mm. Tänk hur många drivna personer du skulle ha löst där ute och de fick lära sig att bara kontrollera det. Jag har ju blivit bättre och bättre under åren hur jag ska maximera det jag har i huvudet och energin det jag har och tankesättet och göra något bra av det. Så istället för medicinera, jag är emot sånt här medicin och att du ska ha här ADHD, jag testade 3 gånger och det var obehagligt hur bra jag mådde på skiten. Mm. Och så bra ska inte jag må på medicin. Men det stängde ut mycket av det här. Mm. Och då har jag bara provat 3 gånger bara för att se hur mår jag på ADHD-medicin. Vad händer då? Gick du ner i energi? Det är som när jag tittar rakt fram.
Jag har en vy som går 360 och hela mitt huvud, jag kollar överallt hela tiden. Och jag hör ljud och intryck och sitter vi och pratar här, jag redan tänker på när kommer grabben, vad ska vi käka, vi ska dit, vi ska käka middag på lördag, jag är överallt, vad ska vi ta för bilder, hur ska vi göra det, du vet, du ska promota det här när släpps den. Jag är där, men när jag frågorna går lite för sakta också, misstänker jag, eller? Ja, exakt. Ja, nej, och sen när jag tar det här, då blir det som att jag bara tittade, jag satt med polaren och jobbade då liksom, och satt och körde bilen och bara så lugn och verkligen satt och lyssnade på allt han sa. Och det var det jag tänkte på, ingenting. Och jag bara, och jag säger lugn i kroppen. Mm. Det är inte jag. Jag vill inte vara, jag vet inte. Det var den känslan att jag blir som min kropp blir så avslappnad och bara, men man blir jättefokuserad och stänger av allt annat omkring och det blir en rak linje. Jag vill inte ha en rak linje. Nej. Men det är det som är intressant med dig, att du har lyckats verkligen koncentrera den här energin på saker och ting, för det är helt omöjligt att fixa alla de där rånen som du har gjort, och sen som sagt, vad jag blev fascinerad av var badkarsgrejen, att du stänger ner dig i ett badkar och fokuserar och visualiserar 100 olika scenarion. Och gör samma sak varje dag, 1-2 veckor. Du gjorde det? Ja, inför varje rån. Innan varje, började träna och allting, och gjorde vissa saker för vissa. Men sen så trycker du en jäkla mycket träning, massa träning också, för att bli av med den extra energin du har. Men du lyckas ju lösa din ADHD liksom. Men det finns ju de som inte gör det, som de blir rekommenderade, som du säger, droger. Nej, första utvägen, det är det här liksom du ska ta. Det är ingen behandling, det är bara här ska du ta. Det är någonting samhället säger, som är, det är så mycket som är fel i samhället. Alltså, orkar inte ens gå in på det. Men det är en annan historia. Men det är bara en annan sorts kontroll, som jag säger. Det är verkligen det. Mm. Det är så här, de tittar på barn i skolan nu. Men det är, den skriker, jobbar, han har ADHD, du vet. Du ska sitta vid sidan själv, du ska inte ha det här. Ta en telefon, det är så här, vad gör ni? Aktivera barnen, ge en annan kost, se vad de äter, gör så att de får springa, röra på sig, dra ner den här, sitta vid en bänk. Skolan, som vi säger, så här, om du tar på och jämför hur skolan såg ut för 100 år sedan, det är exakt samma uppe, du sitter i ett klassrum med lärare, det verkar ju inte funka. Alltså, det är som, jag jämför egentligen, jag jämför skolan med fängelset nästan. Samma rutiner. När du sitter på kåken, du vaknar, du går upp en viss tid, du ska äta frukost, du har din rast en timme, du har rast på eftermiddagen, ska du plugga eller gå och jobba. Du följer ett exakt schema. När du går i skolan, du går dit en viss tid, du har rast en viss tid, du ska äta mat en viss tid. Någon säger vad du ska göra, inte göra, vad du får göra och hur du ska tänka. Mm. Det är precis som fängelset. Och där är en lärare, alltså, där ska du sitta och lära dig hela tiden. Det går inte med hur framtiden är nu, med energin på ungdomarna och hur det ser ut. Alltså. Det behövs ett annat sätt, tycker jag, spontant. Alltså. Kreativiteten stängs ju inne. Man utvecklas inte på det sättet som de behöver göra i dagens samhälle. Jag hade en annan gäst som vi precis släppte, en annan entreprenör också, som inte gillade skolan, hoppade av och sånt där. Vi pratade om skolan lite grann, men det är intressant. Väldigt, väldigt intressant. För att sen när du har gått klart skolan så ser ju verkligheten helt annorlunda ut. Det är 17 dimensioner. Medan i skolan så är det en rak linje och du ska vara liksom strukturerad och allt vad det är. Men de som inte klarar av det klarar ju inte av det senare heller. Liksom. Och det är ju inte verkligheten. Så du tittar på skolan och ser hur många som pluggar till next level och högskolan och allting, hur liten del det är. Men resten då? Arbetarna. Alltså skolan är ju, det är inte meningslöst. Jag lärde mig tyska nian och första. Jag lärde mig det ett år, kan fortfarande typ åka ner till Tyskland och klara mig på det. Alltså, det finns saker som är ett måste, men det är ändå inte tillräckligt bra. Kreativiteten stängs in av ungdomarna när de ska lära sig och utveckla sina sinnen. Liksom, det tycker jag. Och när du går i skolan matten, alltså, jag har aldrig haft, fortfarande vet inte vad jag hade matten till än idag. Alltså. Räkna dina fokus. Ja. Men varför är det viktigt att diagnostisera ADHD då? Varför liksom? Nej, jag skulle bara göra för gör. Alltså, det är mest, men jag, du vet, jag gick en psykolog och grej så hit och dit och pratade. Men du har det, går det, får du, så har på papper och grejs och sånt, så att du har gjort det. Jag bara, men då gör vi väl det, då kan vi göra det. Går du till psykolog nu? Nej, jag gjorde det förut ett tag, så det har varit lite till och från sånt där. Alltså. Inte nu, alltså, något år sedan, 2 år sedan gjorde det. Alltså. På tal om att du pratade med din polare Thomas om just de här grejerna tidigare. Om du är medveten om det, hur håller du dig till det? Alltså, om du har blivit diagnostiserad med, vad var det, sociopatiska drag. Sociopatiskt beteende, psykopatiska tendenser och narcissistiska. Ja, narcissistiskt beteende, snudd på personlighet, det är så här. Det är vad han har sagt till mig. Ja, okej då. Ja, du vet, och det är så här, och
då har jag det. Jag mår skitbra. Jag har lärt mig att hantera det på en nivå liksom. Så jag har inte problem. Det är vad han säger att jag har en diagnos. Han säger att jag har det för att jag har gjort de här brotten. Då har du sådana diagnoser. Okay. Det är så de kommer fram till vissa saker. Det tycker jag, det så, bara, de gjorde liksom inga tester? Nej, men jag har gjort test. Jag hade ju hamnat på den här 6,25%. Jag gjorde IQ-grejs där också. Okay. Hamnade på den här högsta 6,25% skalan högst upp alltså. Okay. Hade lite typ av mattegrejsen vet jag. Okay. Nej, men jag vet, jag kanske inte kan räkna ut, men ibland kan jag se konstiga tal och bara, det borde bli någonting på ungefär på det där liksom. Och man kan se ibland, av någon anledning kan se det ibland, fast jag har ingen aning hur jag skulle kunna räkna ut det. Nej. Ja, men det är vissa såna konstiga grejer som bara pang säger det. Ja, okej. Är du okej att gå tillbaka till tråden där vi var på? Ja! Älskar sidospår. Ja, gör det, go. Men sen så gav du dig in själv i allting. Ja, första rånet, det var det. Precis. Mm. Och ni körde på. Körde på och det blev större och större grejer. Ja, absolut. Det här var första var lite under 1 miljon precis liksom. Och sen så kom man upp över det, så blev det 1,5-2 så blev det sådär hela tiden. Totalt sett, är det någonstans runt 80? Ja, eller? Totalt är det runt upp totalt. Ja. Det är så, det är ett stort företag liksom. Ja, och för mig när jag tänker så, ja. Och det är det som är så sjukt. Jag har ingen, man har ingen verklighetsuppfattning kan man säga. Till vissa saker det är lite så. Det är det som är så konstigt. Man var ju ursäkta, lite pengablind på den tiden. Man fattar inte nu så här, är det svårt att få tillbaks. Och då ska vi tänka, det är råna pengar. Undrar mycket mer pengar vart vi omsatte i den kriminella verksamheten vi höll på. Sen ska vi tänka på att jag haft vanligt jobb att tjäna pengar. Och alltså Lekland, och jag hade de här andra, efter Lekland hade ett annat företag, jag byggde Lekland. Jag omsatte miljoner där liksom. Mm. Så vem vet hur mycket pengar. Vad omsatte Leklandet? Typ per år. Per år. Hyran var ju bara 125 lax i månaden. Så kan jag säga. Så det var några millen där första året i alla fall. Mm. Han var 2,5 kanske. Mm. Många år sedan där. Mm. Sen öppnade jag byggföretag. Jag var i Kina och signade kontrakt med fabrikerna där och blev största leverantör i Skandinavien på bygga Lekland. Satte de andra konkurs på 2 månader liksom. Mm. Drog dit och halvera priserna på Lekland rakt av alltså. Medans du gjorde allt annat. Ja, liksom. Exakt. Ja. Alltså, körde det och byggde några stora Lekland faktiskt. Skärholmen runt om i Sverige och hyrde ut personal till utomlands så att de skulle bygga. Och sen, men hur många rån totalt sett var det innan du åkte dit? 10 år alltså. Jag har fått den här frågan och vet du vad? Jag har ingen aning. Det är mer än händerna och fötterna. Ja, det är. Alltså, och ska vi räkna misslyckanden så är det dubbla det. Alltså det misslyckanden ser misslyckade. Oj, vad jag har misslyckats. Så det kan vara från att komma inte tid till att glömt en luva till att bilen inte funkar, till någon har snott din snodda bil eller vespa. Det där är ju sjukt. Kan ja, du berätta alltså, det? Där är alltså, ja. Du skulle gå och ta en bil. Eller nej, en men vi har snott en bil, ställt ut den på plats och du vet, man ska gå dit så här. Man har nycklar och betalt för en bil, schysst. Och så kommer man dit och det är bara lite krossat glas på marken. Man bara, vad fan är bilen? Den har snott bilen. Det här har hänt med så här, bågar vi har ställt ut också som har bara blivit snodda när vi kommer dit. Så är den snodda bil har blivit snodd? Ja, innan när man tänkte att du kommer så här, du har gjort filter hemifrån då, när man tar sig till rånets plats. Så kommer du dit så har du nya, du har de här rånakläderna under och du ska bara gå till bilen, komma, bli avsläppt och gå till en snodd bil, hoppa in för det är den du ska åka till rånet. Mm. Och så bara borta. Mm. Det är ju ett gäng till som bara, vadå bilen är borta? Mm. Då ska du avbryta det. Alla som är involverade i rånet utsätts för en risk just där. Mm. De har vapen, de är beredda att göra ett rån och sen bil borta. Alltså det är sådana risker som folk inte tänker på hela tiden. Alltså. Mm. Det är så absurt. Alltså. Mm. Vi snabbspolar egentligen till Åborånet. Mm. Kan du berätta om den? För hur går det till? Liksom? Allt ifrån tanken, planeringen, jobbar du med typ Excel-filer, alltså, här är Word, hur mycket Fokki drack du? Och sen till Fokki fanns då. Ja, just, precis. Då hade det lyckats. Och skriva sig på allt i huvudet. Allt i huvudet alltså. Allt i huvudet? Allt, skriv inte ner någonting överhuvudtaget. För det är en risk. Ja, alltså, det är absolut. Det enda jag hade varit så här kodpapper med hemliga koder på e-mails. Med ett språk vi hade gjort från... Lärt från, vad heter det, kartellen i USA, från kartellen i Sydamerika, hur man gjorde kodspråk i olika mejl för att kommunicera mellan varandra, var utomlands och i Sverige och sånt, boka möten. Den hade en liten fusk, men det var en ny lapp varje gång. Hur fick ni liksom kontakt med dem? För att ja, det är kompisar liksom som jobbar med kartell där borta och kom hem och så här bygger vi upp, så här har vi ett system när vi snackar med dem på nätet, på mails, på, nu finns det ju knappt internetcafé och sats, det var ju massor förut. Okay. Det var så vi kommunicerade med hemliga koder och låsta grejer och så, kodspråk med lappar det hade bestämt. Det var det enda som var dokumenterat på något sätt. Ja, jag hade en sån, men då ska du fatta ens hur man läser av den. Ja, just det. Bara, den skulle inte du kunna göra. Så det var det jag hade på med. Okay. Men rånet börjar med från början, att man får en tips. Du måste ha tips, ett stort rånet tips, annars kan du inte göra. Då hade du fått en inside i Finland.
Och då är min första plan att jag ska åka dit. Och, då... och alla i så kallade undervärlden, är det töntigt att säga så? Heter nej, så? Nej, men det är ju undervärlden. Ja, men då, ni känner ju varandra, alltså alla vet vem alla är egentligen. Och det, inte alla, jag var ju hemlig många år i och med att jag höll mig utanför vissa kretsar. Okay. Så många visste inte vem jag var, men jag hade ändå bra kontaktnät. Och här kom ett tips därifrån, så jag beslöt att åka dit, tog med mig en kille som snackar finska för jag kan ingenting, behöver säkert hjälp där dit. Och då körde vi som sagt hela vägen från Stockholm upp till Haparanda, ner till Helsingfors, till Möte och till Åbo, och det är nästan 23 timmars resa. Hur många gånger gjorde ni den? Alltså? Oj, alltså 15-20 gånger kanske. Jävlar. Totalt alltså. Mm. Ja, lätt. Medan du hade ditt vanliga liv också. Ja, vanliga liv och vanliga arbete. Sen har jag flygit flygplan dit. Sen har jag åkt båt dit. Mm. Helikopter. Alltså, jag har ju tagit mig på massor med olika. Men första steget att ta sig dit och kolla på objektet och höra vad vi har att göra med, vad det är för någonting, om det är intressant. Så ta sig dit. Och, men när jag åkte dit första resan, då sitter jag med böcker, kartor, slängt in soppat, dunkar och allting. För jag vill inte se... Var kan jag stanna på bensinstationen? Var finns det kameror? Var kan vi handla? Var kan vi tanka? Var finns det fartkameror? Mm. Så jag kommer ta den här vägen kanske flera gånger, så jag tar det nu på en gång och börjar dokumentera. Så gjorde jag först och dokumenterade hela resan ner. Träffade en annan kille dit och sen skulle vi åka dit och visste vi att det var en depå då i Åbo. Jag åkte bara dit och när jag åkte förbi den började jag skratta. Och det har man ju, alltså, för jag bara, är det här deras depå? Jag hittar ju alltså 10 sätt bara på att ta mig in från att se utifrån utan att ens ha varit där. Liksom. Ja, med tak i väggen, dörrarna, gamla bilarna, ingen larm, ingen lampor där. Såg ju hål överallt, flyktväg hit. Och det var ju planen att vi skulle låna en depå, deras pengadepå där. Så åkte dit och gjorde där, kom hem, träffade andra polare. Men det är lugnt, det här kan vi göra, vi kör det. Sen ska vi sätta upp en crew för att göra det. Och för att göra i Finland, vi behöver boende, bilar, vapen, kläder, någon kontakt där. Hur tar vi oss fram och tillbaka till Finland? Pengar, summor, nya identiteter, kreditkort, storage, alltså det är allt. Men eftersom att du har gjort det här så många gånger tidigare, har du inte någon form av checklista? Liksom? Jo, allt, jag kan säga så här, det mesta är klart, men nu kommer vi till ett annat land. Mm. Nu ska jag jobba i Sverige, har jag garage och bilar, allting är klart. Så här har vi ju vissa vapen och bilar och det är klart. Och kläder, men du vill inte frakta snodda bilar till ett annat land med vapen och råna kläder. Det åker ju förberedelse flera år på en gång. Så bara den sak nu ska få hit. Och sen ska du sätta upp ett bra gäng också för att jobba där borta. Då krävs det andra personer, vad har vi för kontaktnät där. Ta ju lite tid att sätta ihop, men det gick ganska snabbt faktiskt. Och sätta upp en plan där borta. Vi fick lägenhet och fixade bilar och allting och sånt. Fanns det någon tanke på att det här tipset kunde vara någon setup? Nej, utan vi träffade faktiskt, det var det jag också missade, men vi träffade den insider när vi åkte ner där. Okay. Det var en som jobbade extra på depån. Ah, okay. Och det är alltid insiders? Eller? Det går inte att göra ett stort, det är omöjligt. Alltså, det är så här, det är ett måste för att du ska göra ett stort rån, och det är bara så. Helikopterrånet, ni hade kikat på det? Ja, jag stod precis inne och åkte till Finland, stod jag där. Alltså, då stod vi där. G4S-rånet där som blev väldigt känt för de som inte kanske har koll på det. Ja, det är fortfarande för mig fortfarande wow, vilken genomförande alltså. Jag vet svårigheterna, det är the top på alla nivåer där. Och du säger att hur många skulle du kunna vara inblandat där? Ja, men det är ju så 10-15 pers, alltså, det behöver ju vara för en sån sak. Och den insiden där, för det var flera som åkte dit på den, va? Ja, men det var ingen insider som åkte in. Men jag var med i dokumentären som gjordes när. Ja, jag har inte sett den. Ja, jag var med den och snackade där, och då ser jag till mig hur den här G4S-chefen, han bara säger så här, men det, de har fått det från ritningarna allt det här, och där är ingen insider. Det är allmänt att du kan få ritningar på en lokal, men det är så här, han bara, hur ska de kunna veta höjden upp här att det är 4 meter? Jo, för du har en insider, och jag har gett en insider när de har jobbat på sådana här ställen. Gett dem en jätteliten lasermätare, så de har bara gått in, stått en väg, tryck 4 meter, tack, tryck, så har prognoseras in. Så kommer han och träffar mig sen och säger, det är 4 meter till tak där, det är 3 meter till väggen där, så att det är en inside, och de ska bara förneka i dokumentären. Det är så här. Okay. För att det är en... Det finns ingen, jag har aldrig varit med om rånare som tar en ritning och bara sitter, ja, här är 4 meter. Alltså. Men de nekar för att det kan se dåligt ut? Ja, det är för att, självklart. Ah, alltså. Okay. Ah. Men ni hade kikat på det, men ni åkte till Åbo i alla fall? Ja. Kolla på depån, snackade med insider, hörde vad för info han kunde erbjuda. Bara okej, hem till Sverige, satt ihop nytt team, börja kolla på vad vi kan göra där borta, allting och fordon och allting, hur ska gå dit. Fixa igenom några kontakter, en lägenhet där mitt i Åbo.
Och sen så började vi åka dit och spana på det här på depån. Vi träffade ju den här hela tiden och han var ju den känsliga faktorn att visst någon ska känna igen oss. Vi kände ju inte ner på varandra, men han gör det. Så varje gång vi träffade han, träffade han mitt i natten, 1-2 på natten. Någon mil utanför Åbo, mitt i skogen, i bara mitt bland träd, helt omöjligt att se en. Okay. Där stod vi med rånarluvor och en gun liksom och bara, ja, nu möter så här är det. Fick han stå några meter från oss. Pratar ni engelska då? Svenska, så var en av hans killar, en annan finne som vi kände som översatte till finska tan. Och sen hade jag, vi hade en som pratade finska, men det ska ju de skita i liksom. Okay. Man ska inte avslöja för mycket liksom. Så då är mötena där, så får vi in, får man samla på, men det, man kommer dit, man har ett möte, går runt och kollar, man spanar på depån, ja där så hem till Sverige, tillbaka efter en vecka igen, du vet, kör dit, tar varv, spanar till, möte med han, vad är det här, så att det blir några gånger fram och tillbaks till att varför ska vi ta depån när de kör en bil varje dag in till Riksbanken i Åby centrum? Mm. Mellan 5-7 miljoner euro. Liksom. Varför tar vi inte bara den? Men vadå? Vi mjölkar kossan och tar den sen hela depån. För den har ju flera transporter som är ut på kvällarna. Så vi var ju så här, men tänk dig girigheten. Det var 10-12 miljoner på depån. Vi skiter i, vi tar en 3-4 bilar. Sen kan vi ta depån. Så det var alltså bilen som är på väg dit? Ja, några det som gånger. Åker från den. Åker från Åbo depån. Åker till Riksbanken i Åby centrum. Okay. Och lastar av pengar. För att de får inte ha så mycket på depån där. Det är för mycket. Och den vill du ta några gånger innan ni slår till, ja, vi bara, på Riksbanken? Vi tar den en gång först. Sen fanns det mer transporter. De kan vi ta sen. Sen kan vi ta G4s depån. Så tänkte vi, du förstår hur störd man är. Det är så här, ingen limit på vad vi kan göra. Men varför tänkte ni inte att ni kunde ta bilen varje gång? Nej, men det är bara en gång man tar. Sen ändrar de rutiner, sen är det en körd. Det handlar om att hitta den där luckan. Så att först var det depån och jag fick ju rita, jag kan än idag faktiskt rita upp exakt hur det ser ut där. Jag vet var dörrarna öppnas, vilket håll, hur det ser ut efter han ritat upp mig. Det är 2007, jag var där, jag kommer ihåg fortfarande. Men då kom vi fram till att vi struntade depån och tar den här bilen då. Och vad är svaga punkten? Och du kan inte ta mitt på vägen mitt inne i stan, och då hittade vi den där vid Riksbanken där när vi spanade på, och det är också känsligt, man följer efter en väg, vi ser var den åker hela vägen, hur stannar rödljus, du hittar att det stannar vid banken, och när du sitter och spanar på den, du vet, den åker in på en baksida och stänger grindar, och det gäller att du ska bara gå förbi den där grindarna och bara se in i ett litet minihål på en halv centimeter, bara hur står bilen där inne, hur parkerar de, och göra din uppfattning där, göra det ett par gånger, se hur de parkerar. För när jag ser deras rutin, hur de parkerar in och går förbi och hör hur lång tid det tar när de börjar packa av, då kan jag tajma till hur jag ska ta dem. Okay. Så där börjar hela processen. Där att se. Du tidtagningsur när, ja, förbi, tidtagningsur, eller? Flera stycken, de kommer nu, det tar så lång tid att köra, man måste ha någon, och då börjar planen hur vi ska gå tillväga. Och den utformas, och det här är efter 7-8 gånger fram och tillbaka som tokar. Och sen när varje gång man kommer, då har du en lägenhet, tänkte du ska köpa in, du vet, det ska möbler in, det ska sänga, det ska matutrustning, det ska handdukar, det ska allt sånt där. Rånakläder köper vi där, telefoner, för då ska jag lära hur funkar det i Finland. Vad är det för telefon, hur köper vi dem, abonnemang och allt sånt där när du inte kan. Polisscanners hade de inte där, då hade de ett system inte vi kunde cracka. Jag hade i Sverige, hade jag polisscanners så kunde avlyssna allting. Det gick inte att göra i Finland, men hur gör vi då liksom? Det ska GPS-jammers och sånt hade vi också för att störa ut all deras utrustning och sånt också. Så där är det är mycket just med planering, gå till väga sen och tillbaka, så en mer och mer bild uppfattas hur vi ska gå till väga, vilken väg vi ska ta ifrån, exitplaner och hur vi, vad utkiken står och säger go, go, go. Flera exitplaner, eller? Ja, alltid. Alltså, om det blir knas och drar det. Två i alla fall. Sen bygger du upp det därifrån. Sen är det så, okej, vi ska köra ett datum när det är som mest pengar. Alltid i slutet av månaden. 25 får du lön. Det pumpas på alla bankomater. Och, är det lön en fredag, då vet jag att jag har handlat i alla butiker. På måndag är det fullsmockat och transporten kommer och hämtar. Så då tittar man på tider och datum när omsättningen betalar dem ut lön där och vad det som gäller. Okej, här har vi datum 2 månader fram och slutet av månaden. Då kör vi då. Och då spikar du det datumet, och då är det även att när vi går runt och handlar i stan, i och med att jag har gått där så många, jag har suttit med stadskarta och sett var är kamerorna, var finns de, var kan vi gå så att inte vi fastnar. Finland är en av världens mest tät bevakade samhällen, efter England så kommer Finland. Okay. Så du vet, du kan inte gå in var som helst, då kan de hitta spanare. Så att bara där var du går och handlar mat, du är i en lägenhet och går ut och spanar, var ska du gå någonstans, en sån sak. Och då också som vi kommer skulle göra rånet. Och för visst har de ganska låg kriminalitet? Ja, alltså, de har inte kriminella som vi har där. Varför har de så stor liksom, kontroll då? Ja, de samma, jag säger det,
finska vinterkriget mentaliteten. De är rädda för ryssarna. Ja. Nej, men det är så. De samarbetar, polisen och armén jobbar tillsammans. Det gör vi inte i Sverige, mot lagen. Okay. Så de har tajtare samarbete. De avlyssnar allt och allt och alla. Shit. Mm. Det är staterna. Du har ingen chans. Det är andra befogenheter. De accepterar inte visst. De tar det. Du får sitta på kåken. Okay. Och hur du åkte dit i slutändan är sjuk också. Men vi kommer dit. Mm. Hur felaktigt det blev där. Mm. Men ändå rätt på något sätt. Ja, men, jag vi behövde dit. Det. Så ska vi säga. Jag behövde det. Nej, sen är vi där med att vi kommer boka slutdatumet. Och då ska alla kläder, alla vägar, allting. Vi ska alibis gjort klart hemma. Varje gång vi drar på det här har vi en alibi. För säkert på vad vi gör på vägen så att någon kan skydda oss hemma. Lämna kreditkort, använda vår telefon, ring där så det syns att vi varit hemma. Sen är det när datumet ska göras så vi ska köra, då gameplan. Mm. Och då, den dagen då? Då kommer vi till matchdag. Pirrigt. Ja, då är det alltid lite pirrigt, men då har vi alla förberedelser. Vi vet när vi ska utgå, vad det är för tid och allting som ska göras. Jag kommer ihåg den dagen så snöar det. Det är perfekt, det snöar igen alla spår och allting. Det får jag hur mycket du vill. Ja, det är det man måste veta, alltså, vad man lämnar för spår efter sig. Och själva rånet i sig går, vi får bara ett samtal, vi vet att vi står på en plats och vet när jag ska åka. Vi får ett samtal, vi sitter fyra killar i bilen. Får ett samtal, pang, då vet vi att vi ska åka nästa steg. Få till samtal, åker vi så står vi i kanalen bakom banken då. Och sen får vi ett till samtal, det tredje, och då vet jag att då börjar den backa in och då kör vi fram mot en grind. Den grinden öppnar jag med skruvmejsel på en sekund. Det finns några klipp när jag gör det med veckans brott och öppnar den på kreditkort på två sekunder, den här grinden. Jävlar. Tar vi oss in där bak och sen hoppar vi faktiskt bara över. Det är så enkelt gjort att vi på en bakgård där finns parkeringsplatser och det är baksidan in till banken där de lastar av. Och där är soptunnor som jag bara tar steg och hoppar över staketet. Så jag är bak på bankens lastningskaj. Och så två polare och sen går vi bara in och gör själva rånet, ta dem när de håller på att packa över pengarna som är i kartonger. Har du gjort ett försök på den här banken någonsin tidigare? Nej, i Finland har de haft två värdetransportrån innan med värdeväskor som har varit misslyckade. Någonsin? Ja, så det här är största genom tiden där och egentligen enda stora. Sen har de varit misslyckade efter det. Sjukt. Så de har ju inte den. Och du vet, de var ju efter med allting med säkerhet och väskor och hantering av pengar och rutiner. Det var ju där vi såg på en gång. Wow, de är efter. Det här blir lätt alltså. Och såg ni då en större marknad då också? Ja, vi kör Finland. Det var därför vi sa att vi tar på 3-4 bilar och tar depån här. Liksom. Mm. Kommer tillbaka efter år och fortsätter. Vi har insiders. Mm. Det var liksom, nu har vi ensam rätt på Finland. Här kan vi tjäna pengar. Monopol. Det sa vi bara, nu är vi monopol på Finland. Och vi sa verkligen det också. Men varför är det ingen annan som har testat? Det här låter ju sjukt att jag frågar, men varför är det ingen annan som har kört Finland? Inte kompetens nog. Det är det. Ja, alltså, och det låter så här för er som har en idiot förklara, men de håller inte på med sånt där. Vi är mycket mer människor. Nej, men jag menar utlänningar, alltså svenskar, ryssar för guds skull. Ja, de ryssarna håller inte på med sånt, vet, och de kommer in där, de syns ganska snabbt och det. Du ska blända in i det där samhället. Du kan inte se ut som vem som helst. Liksom. Jag vet några som var där inne. Det var många med utländsk bakgrund. Mm. Det funkar ju inte. Det var därför kom vi in. Och de vi valde ut, det var också så här, hur ska det se ut och allting hit och dit. Var du den mörkaste av dem alla? Andra vänner var en mörk polare vi hade med. Men i början var det inte det. Liksom. Det är svårt att röra sig där. Sen ska du ha ett kontaktnät. Mm. Vem som helst kan inte styra upp ett rån med lägenheter och bilar och vapen och allting där borta. Mm. Och sen ha kapaciteter som tar sig fram och tillbaka och hit och dit. För vi gjorde ju det här rånet och kom undan med det. Sen kom vi tillbaka 3 månader till för att göra till rån. Mm. Men berätta då, ni hoppade in och tog... Ja, vi hoppade in och går fram då, och går upp på lastkajen när de håller på och lastar av. Och då har vi faktiskt precis missat den största lådan som det låg 2 miljoner euro i 100 eurosedlar. Det var 2 miljoner som de redan hade tagit in då. Så vi tar när de andra plastdunkarna och jag har ju fixat väskor som nu kommer till detaljer som den här värdetransportören har sagt till mig hur lådorna öppnas, hur breda de är allting. Så jag fixar väskor efter det han har sagt. Felet var att väskan öppnas på långsidan så mina väskor var bara halva bredden. Så när vi öppnar och ska hälla över pengarna när vi står och gör själva rånet, jag och en kille står och häller lådorna då, som är stora plastlådor som typ på IKEA. Så väskorna är för lite så alla pengar rinner ut på sidorna. Så hälften rinner ut så det blir bara halvfyllda väskor. Och så. Det finns bilder som man ser från förundersökningen hur ligger det. Det ligger hundratusentals euro på hela lastkajen helt utspritt alltså, som inte vi fick med oss. Ja. Så vi gör packa på därifrån, hoppar ut, drar därifrån. Vi ska klättra upp på baksidan och vi fällt ut en sån här stege. Killen innan klättrar upp, jag tar väskan för den är så tung, puttar upp mot han. Och jag kommer ihåg fortfarande än idag hur jag tittar upp och jag bara dragkedjan, man hör det här ljudet. Mm. Och så bara
rinner det pengar över mig. Den går sönder och halva väskan bara töms över mig. Alltså det är mycket, det är några miljoner som rinner över mig. Och han bara, shit, så blir det så lätt så att han kan dra upp den och bara slänga över på andra sidan. Jävlar. Jag står där och bara tittar ner, det sedlar överallt. Tar händerna och bara trycker in i fickorna. Mm. Helt för fullt och bara klättrar och hoppar in i bilen. Sen åker vi jättelugnt därifrån. Ja, ni hoppar in i bilen. Ja. Och sen så, det, ja, och åker, det här är helt sjukt. Ja, ja, åker därifrån då. Vi har ju vår exitplan. Mm. Ska inte säga hela vägen vi åker, för du vet de fortfarande inte. Men okay. vi åker lugnt därifrån. Nej, de ska inte veta allt. De har fortfarande inte kunnat egentligen bevisa att, ens att jag är en av rån. Jag blir dömd, men det är en annan historia. Så, men vi åker därifrån. Då är det så här, man åker lugnt fart. Ingen ska, vi åker fram, grinden är ju öppen. Mm. Åker ut. Och de där har ju ingen aning om vilka vi är och vad vi har gjort. För vi kommer på en helt annan sida vid vattnet. Att det är inte ett rån där på en innergård på baksidan av bank vet inte någon. Så då ska inte vi visa att... Vi är ju, jag har luvan snurrat upp den så det ser ut som jag mössar. Det snör ute. Folk tittar ner, de tittar inte ens upp för att det är blåst och snö. Det är fördel till oss. Vi åker därifrån ut på vägen, hamnar en korsning. Bakom en bil framför oss och bilar till vänster. Så vi är egentligen inboxade. Och sen är det bara, det är en korsning och där kommer ju snutbilen i full fart. Vroom! För att det här är typ 250 meter från snutstationen mitt i centrala Åbo som har gjort rånet. Så kommer snut, sjukt. Ja, kommer snutbilen och jag vet när vi står och gör rånet, hör jag hur det tjuter. Så de är ju nästan på, utanför liksom, fast inte på baksidan. Och sen är det där i korsen, då åker de bara förbi. Vi åker lugnt därifrån och kommer upp. Ni vi, ser dem liksom? Vi ser det precis, det är en bit framför. Då kommer de bara smäck därifrån. Enkelriktar kommer och får det bara dra förbi. Så går jag och gör det här bilbytet och det är bilbytet och bara kommer bak till bagageluckan. Då ser vi bara, det är bara sedlar som har fastnat i bagageluckan och bara sticker ut. Och vi bara, fan alltså. Så sjukt. Ja, så sjukt. Alltså. Men det är ingen som har sett det någonting. Så att vi gör ett byte där och hoppar in i andra bilen och drar till vårt safehouse och åker in. Går upp, häller ut alla cash på och bara räknar ihop buntarna och bara alla är så jävla missnöjda verkligen. Alltså. Det är så sjukt. För hur mycket var det ni hoppades på? Hur nej, men typ 5 miljoner euro i alla fall. Det var typ 1,5 fick vi bara. Knappt det, precis under det. Så vi var ju så här, pff, alltså, jaha. Nej, men du vet, förstår hur sjuk man är. Vi gjorde någon mille var, men ändå att vi var där och var missnöjda med det vi hade fått. Ja, det är helt sjukt. Sen är det ju exitplan därifrån som sagt. Någon drog snabbt, några andra. Jag hade ju falsk identitetskort och sånt. Matchande så här estländska, litauiska och finska körkort med kreditkort till och svenska pass och sånt alltså. Hur länge var du kvar då, innan du drog hem? Det var några dagar bara. Okay. Ja, några dagar. Sen så, i lägenheten då bara? Eller? Ja, var i lägenheten 1-2 dagar. Sen drog vi till Helsingfors, tog in på ett hotell, gick till Stockman, deras NK, köpte lite dyra kläder. Okay. För att bara ändra utseende helt liksom. Mm. Alltså helt så här, var någon helt annan så här glad färg, glad tröja stickad och så här gubbe. Ja. Mössa och vad köpte jag? Fan, vad är det för märkes... Vad heter de? Fan heter de? Ja, det var så märkes... Ralph Lauren? Nej, den här Burberry-jacka och Burberry-halsduk köpte okay. Nej, men du vet så här, så det, du är ingen rånare om du glider runt med det så här lugn och ro och gubbmäss och så här. Alltså, han hade det liksom. Så åkte vi, tog ett så här taxi till flygplatsen bara, men se om vi kan köpa biljett cash här. Du vet, visa våra falska... Eller det var någon annans körkort för att i Skandinav... I Norden får du flyga på EU-körkortet. Så vi hade ju massor med EU-körkort och det, så att jag hade ett på någon annan och när jag sträckte fram det, de bara, det är det här sociala, vi står och snackar och garvar, men de bara, tittar inte på bilden och tar boka en biljett. Får vi, flög därifrån dagen efteråt ner till Köpenhamn, tog tåget över till tåget över till Malmö och sen flög därifrån hem till för att inte åka direkt från Finland. Ja, du vet, och så när vi flög från Finland ner till där och när vi kom där, då slängde jag det, så tog jag ett annat ID-kort jag hade på mig och så tog vi oss över till Sverige, Malmö, och flög till Bromma flygplats. Okay. Så det var aldrig du som åkte in i Sverige? Nej, nej, det var helt, de har inte ens sett att jag åkte ut. Liksom. Så jag har falska ID-kort och allting när jag tagit mig tillbaks. Okay. Så var jag hemma. Ja. Oh shit, vilken sjuk story. Ja, pengarna stashade och klart allting där. Sen har vi hämtat, smugglat pengar tillbaka hit och dit också, en annan sak. Okay. Och polisen var polisstationen 2 minuter därifrån, 2-3 minuter. Ja, 250 meter. Tänkte typ. Ni aldrig att så här, de skulle kunna bokstavligt talat vara i banken? Nej, inte en tanke liksom. Och där är också att man gör vissa... Har ni koll på det då? Ja, inte som jag brukar, kan jag säga. Det var det sämsta kollet jag haft på ett rån någonsin på snuten där. För vi kunde inte deras rutin, jag hade inte snutscanner, skulle inte lyssna av och visste inte exakt. Jag vet att vi har en viss tid på oss. Jag vet att jag lämnar en fakebomb efter mig för att köpa tid. Alltid liksom, lämnar en bomb som man bygger och lämnar. Men liksom när man läser förundersökning, snuten är ju bara tagit upp och bara, vad fan är det här? Nej. Så i Sverige och andra procedurer i Sverige... I Sverige så är det stor bara bomb. De spärrar av bombpatrullen. Du tjänar timmar på en sån. Där var det så att de har bara tagit upp och bara tagit en bil. Man ser att de har flyttat runt den och
Jag har ju byggt en riktig bomb, men inte riktigt så att den kan sprängas. Men en riktig sprängdeg och fejk så att det är ström så att du ska bara vara här. Okay. Men de har bara varit här och bara... Ja. Shit, jag garvar, men det är ju absurt. Men det är för att de inte vet vad det handlar om. Alltså. Men den skulle kunna ha sprängt om de gjorde lite fel, eller? Nej, jag har ingen tändhatt i, så det finns ingen tändhatt för att du ska... sätta igång smällen då. Och det är bara för att spara lite tid då? Ja, du vet, du gör där, shit, en bomb. Polisresurserna går på att spärra av området och säkra personer i hus och lägenheter så ingen kommer till skada, och så tar vi spaningen efteråt. De skete, de stängde av hela Finland-Sverige som skulle åka därifrån, gick igenom 2000 alltså, efter rånet där. De spärrade av halva landet i flera dagar. De gick runt med Helsingfors med k-pistar för att få se typ. Men vi tog alla oss ut ändå, hur som helst. Shit, okej. Ja, en sjuk story alltså. Men, det är en story, alltså, det är den jag åkte fast för. Det är det. Exakt. Men du har alltså någon större också som du har dragit? Ja, ja. Men mer pengar alltså? Ja, ja, absolut. Ja. Ja. Vill du berätta om det? Nej. Han räcker åt gången där. Alltså. Okay. Det är ju också så här, du vet, alltså, jag har gjort massor. Fan, jag är inte den jag är längre, och det är sådana som kan skjuta så här. Folk frågar, ska du erkänna mer ont som du har gjort och skriva om dem? Men jag har tänkt på den, och det är så här, jag är jävligt tveksam på det. Det är någonting som kan svarta ner mig det jag har byggt upp. Då blir en påminnelse, han är ju det. Nu ska han börja snacka om det här igen. Nu snackar om mitt gamla rån och mitt tankesätt och det jag gör. Men jag vill inte gå in på kanske för mycket. Jag gjorde ju det rånet. Jag förstår det. Men är du alltså, på sätt, det här är ju lite konstigt, för du är ju känd på grund av din bakgrund. Men också så gör du ju någonting du vill rättfärdiga och liksom hitta nya sätt att gå vidare på. Är du trött på att ha det varumärket i bakgrunden? Liksom någon? Nej, så jag livnär på det. Det jag gör, det är det jag kan, och det är det jag kan. Men vissa saker, som att kanske gå in på ett exakt gammalt rån och sagt, det här rånet gjorde jag. Jag pratar om Finland, det kan jag, det är dömt för allting, och jag pratar alltid allmänt om allting som har med rån att göra och kriminalitet att göra, men jag går aldrig in på specifikt när, var, hur, vem och vad jag har gjort. Okay. Det är noga, för det påverkar inte mig, det påverkar ju andra också. Viktigt att hålla det så här alltså. Ja, det förstår jag. Ja. Men sen åkte du dit, och det var 2-3 år senare, eller vad var det? Nej, alltså det var ju 10 månader senare. Okay. Vi gjorde det rånet, och sen kom vi tillbaka för att göra rån. Såg vi att det var span där. Det är en helt annan historia hur vi fick dra från landet där och sticka, och såg att det var snutar och allting, så spanade jag. Jag gick och spanade på snuten för att såg att det var poliser som hade varit utplacerade. Då. Drog vi hem, och sen så i november var killarna, de har redan varit där 8 gånger tidigare för att göra ett rån, och så åker alla fast där. Jag är hemma i Sverige. Bytte ut, och sen så kom han till mig. Du satte dit dem alltså. Vi alla åkte dit på den här grejen, alltså det var helt sjukt. Nej, så då kom ju de till mig efter, där såg jag på Efterlyst, att alla var efterlyst och allting. Att de tog dem i Finland, och då väntade jag ju på att jag skulle egentligen, vi hade en exitplan, och skulle ha rånet skulle jag fått samtal, sen skulle de hämtas allihopa. Okay. Alltså du såg allt det här på TV? Liksom? Ja, det var Efterlyst, jag bara, ingen har ringt, vad har hänt? Och 8 gånger innan hade det varit alltid något strul liksom, med rånet de har varit där. Så jag bara, det är något nytt, men såg man på Efterlyst, de har tagit de här killarna, la mig bilder på några som var efterlysta. Jag bara, de har ingenting med det här att göra. Alltså, det var fult av polisen att göra sådana. Satt upp killar som egentligen, de var inte direkt involverade på något sätt alltså. Okej, men var det taktik? Eller? Ja, de har också kriminella bakgrunder inom vissa nätverk. Okay. Liksom. Så det var så här, vi svartmålade dem, och det var mycket sånt med oss med press och det överhuvudtaget i Finland. Att min kriminella, du vet, organisation på 100 personer, och vi bara, vilka 100? Ja, alltså polischefen stod i tv och sa det. De äger byggföretag, lerföretag, de är multimiljonärer, och de har ju använt att tvätta pengar. Och vi bara, alltså, det målades upp som om det var alltså, för mycket. Det blev liksom... Och är det också för osäkerheten att det ser dåligt ut om det är ett gäng 5-10 pers liksom? Ja, det, men sen hade ju de gjort så mycket fel också. De hade arresterat, så alla blev ju, alla tog dem fast på andra rånet. Jag var den enda som inte ens blev åtalad, för jag var i Sverige då, så de kunde inte åtala mig för det. Jag blev åtalad för första, friade på andra. De försökte åtala mig för den då. Alla andra blev ju hälften för första, och sen alla för andra rånet blev alla dömda för att de tog dem på plats. Men rånet hade inte börjat, och i Finland har man inte förberedelse för rån. Så alla efter 1,5 år blir ju, eller 2 år, blir ju friade och får skadestånd. De har ju betalt ut miljontals kronor. Jävlar. Till några av mina gamla kollegor, även till värdetransportören som flippade och försökte tjalla ner alla oss. Han fick sitta och fick skadestånd för han satt för länge. Så det är en så här jättemiss från polisen. Alltså han fick ju sparken, högsta polischefen i Finland också. För att de hade ljugit och du vet, otillåten så här övervakning och avlyssning och sånt. För hur ska vi prata om? Men han som tjallade ner. Ja. Jag blir ju jättenyfiken på... Väktaren, ja. Och det var det som jag sa tidigare. Vad hände där?
Nej, det är ju han som är den the weak link. Väktarna är allt, för de förstår inte allvarligt eller konsekvenserna som händer. Men han var med i hela grejen. Han var med och gav oss tips och kom, här har ni en lista på exakt hur rånet ska göras, vad ni ska göra och inte göra. Okej. Okay. Och han kallade ner all. Ja, han först så sa han att det var några andra som gjort rånet, och sen så visade de svartvita bilder på mig. Helt svartvit bild med en luva med ett stort hål mitt i liksom, och bara, och han sa att jag var mest lik en av de rånarna. Och att jag var på ett möte, och det är inte att jag var en av rånarna, utan att jag hade varit på ett möte i skogen en och en halv månad innan rånet. Okay. Och att han hade träffat mig igen 2 månader efter rånet. Det är så, jag, det är så de säger att jag är en av gärningsmännen på en svartvit bild. Liksom, men var det sant eller? Att ja, jag har träffat det? Han innan, absolut. Mm. Ja, men det är ju inte för att du ska, i Sverige hade jag inte blivit dömd. Än en gång så är jag glad att jag blev dömd, det räddade mitt liv. Mm. Ingen snack om det, men så här, rättsmässigt var det ju sjukast jag varit med om. Jag har aldrig suttit en rättegång, men det var ju helt andra regler i Finland mot Sverige. Jag hade en av Sveriges bästa advokater också, måste jag säga, Björn Hurtig. Och det hände ganska mycket i Finland, så? Ja, de är mest prickade hela EU. Att de dömer på fel grunder och bara skiter i vad som gäller, regler och sånt. Du får inte permission. När jag skulle träffa min advokat och jag får sitta i ett rum med plexiglas emellan med en telefon och kameror som filmar oss. Alltså, det där kan inte jag snacka med min advokat. Mm. De buggade i våra... Alla cellerna vi satt i, alla svenska, var alltid buggade. De har inspelat samtal när en av våra kollegor planerar annat rån där. Så de buggade alla cellerna till exempel. Alltså, de arbetade nog helt annat där borta. Och de använde det i rätten? Ja, de hade ju så här mot oss. De sa så att jag hade flygit dit där då, och det var verkligen inte jag. Och några gånger hade jag, men det är inte jag. Då hade vi killen som erkände, jag var ju den och vi två var ju där. Och han, nej det är du. De är men jag har inte varit där. Mm. Ja, och då säger de, enligt finsk polislag så behöver inte vi säga om våra källor vi har fått. De har en lag på det som skyddar dem. Och vi bara, men det här är ju helt sjukt alltså. Det är helt, ja, du har ingen chans att skydda dig själv. Exakt. Och det var det till slut när de kom fram och sa att jag hade kommit dit med flyg. Och, nej men det var inte han. Vi ljög om det. Rakt av kom de fram till liksom, att det hade inte varit jag. Ja, men det var inget konstigt, för det påverkade inte utredningen. Sen sa de att de hittade min rånarluva ju, från första rånet. Tror du om jag gör ett rån att jag sparar den rånarluvan i 3 månader? Alltså bara en fråga. Alltså, där har vi skrattet, och det säger allting. Jag kan säga direkt efter de klipper jag sönder, de spolar ner toan i 100 smådelar så att den är borta. Jag på tand, det gjorde jag på det, och vi gör det här rånet, kommer tillbaka, så ska vi göra ett annat rån då. Och då vi där, och så jag testar rånakläderna, så på med rånarluva och allting och hit och dit och grejs, men rånet görs inte, det blir inte av då. Det här är några månader efter, och sen kommer vi tillbaka, sen så gör vi av oss med all utrustning och det. Men tror vi att polisen har varit där och gjort en hemlig husransaken som de blir dömda för sen. Mm. Som de erkänner, de får inte gå in i en hemlig husransaken, de har inte fått tillstånd, ingenting. De har gått in, tagit 50 000 bilder och tagit DNA, men då ser de att de hittar en rånarluva med mitt DNA på, 3 månader efter rånet. Det finns inga bilder, det finns ingenting som säger, vi ringer polisen under rättegången som säger att den var i köket, jag tog i hallen där eller där, och förklarar hur rånarluvan såg ut. Ja, och han beskrev något helt annat mot vad som hade varit i rånet. Och det säger min advokat, det är en helt annan luva, han säger, den finns inte. Jag tog 50 000 bilder, hemlig husransakan, det finns ingen luva. Då kan inte ni säga att det är Anders Adalis luva. Och så säger de att de hade mitt DNA också. Du vet, jag har aldrig lämnat ut mitt DNA någonsin till någon. Men jag blev utlämnad till Finland för att de hade mitt DNA, sa de på rånarluva. Och de tog mitt DNA när de tog mig i häktet i Kronoberg. Då sa de, äntligen har vi ditt DNA. Men jag blev utlämnad. De hade gjort en europeisk arresteringsorder på att de har hittat en rånarluva med mitt DNA på. Som inte finns, existerar eller aldrig, att de aldrig hittat. Och det är en av de sakerna jag blev dömd på. Att jag har träffat den här killen en månad innan rånet, efter rånet, och att de har hittat en rånarluva med mitt DNA-test på som inte finns. Och du nekade hela tiden? Ja, ja, jag hade andra förklaringar där. Så jag hade, nej. Och som min advokat sa, jag var jättenär, du vet, de tog en paus också mitt i en vecka på 5 dagar, för att min advokat sa, nu har vi bevisat att det är fel rånarluva, det är inte den, polisen har ingenting, det är inte, alltså allt är ju fel, det är ju lögn det här. Så jag kräver att han ska släppas, och då blev det en paus i 5 dagar, och jag sitter och det, ska jag släppas nu? Jag var ju supernära att bli frisläppt där. Men det blev ju inte. Ja, och sen ska de även kunna bevisa så här, att som min advokat sa, men hur, okay, om jag är en av 3 rånare, vem av dem är jag? Då ska de kunna säga, han är mitten, för vi vet det på kläder, skor och allting och DNA hit och dit och det. Men då ska de, som min advokat, när kom han till Finland? Det vet vi inte. Hur tog han Anders Adalis till Finland? Det vet vi inte. Hur länge var han i Finland? Hur tog han sig därifrån? Var bodde han när han var i Finland? Ni kan ju inte bevisa någonting, och plus att det fanns alternativa gärningsmän som var utpekade först som rånare, som polisen aldrig förhörde, och de är dömda för rån.
Det var några andra killar först som var involverade i utredningen, men de förhörde inte dem alls. De bara, och vi satt advokat, de bara, men det är ju andra gärningsmän, ni måste in. Och de bara, det här är Finland, här gör vi som vi vill, sa de bara, rättegång. Och de bara, okej. Okay. men det var ju inte dem, men de hade varit där först och blivit utpekade. Liksom. Där har ni det alternativa gärningsmän, då ska man ta det. Så jag blev dömd, jag har inte ens kunnat visa att jag har varit i landet när rånet har gjorts. Det måste ju vara väldigt många som sitter inne på felaktiga grunder. Alltså som är oskyldiga. Ja, sen är det många som ska sitta där också. Kanske. Ja, men du skulle ju sitta där ännu en gång. Vi behöver inte poängtera det igen. Men det måste ju vara flera då som sitter där oskyldiga. Ja, på vissa saker. Om det saker. Går till på det här sättet. På vissa saker, men absolut. När de gör den här hemliga husrannsakan och plockar bevis och tar kort, får de använda den i rätten då? Ja, de hade ju det liksom. Sen kom det för att det var en hemlig husrannsakan. Det är ingen som har godkänt. De hade till och med börjat lyssna av telefonerna från när vi skulle göra andra rånet och vi drog därifrån. Alltså, de har gått in i soporna och inom 10 minuter har en av killarna slämt ett telefonkort. Du ska klippa sönder i minidelar och spola ner. Liksom. Mm. Han har bara slängt ett telefonkort och inom 10 minuter har de hittat telefonkorten i soporna och börjat lyssna av hans telefon. Och då märkte vi på rättegången också, det här är 2007, det är 12 år sedan. Polisen lyssnade av telefon innan han ens började ringa. Så du vet, de spelar upp ett samtal när han sitter och snackar i taxin. Sen bara har man klickat ut och så ringer det. Och vi bara, va? Då stängde de av inspelningen under rättegången. Och bara, vi bara, men nu spelar in innan han ens börjar använda den, har ni hört vad han säger. Men vad gör din advokat då? Alltså med rättssystemet där? Alltså, ja, han... men det sa vi så här, men ni har tillstånd. Ja, men det är Finland. Vi ska... Och det tog ju till att sluta rättegången. Ja, men det är enligt polislagen möter de visar tillstånd hur de har fått det. Och det var ju så mycket och det var de frågorna som tog längre och längre. Men det... Ja, jag har aldrig varit en rättegång och det här var för mig, rättegången var i aula i fängelset för vi var säkerhetsrisk, och när du kom in där står det kriminalvårdare på hela väggen, 10 stycken står längst upp och hela rummet och inga andra får där, bara finsk press, sen hela väggen som är så här 15 meter långt är bara stora ark med papper där det bara står så här. Du vet, så här, typ som de har gjort någon koppling fast det inte finns några kopplingar. Bara en hel vägg, alltså det såg helt sjukt ut. Men du måste ju varit en rikskändis där under den tiden liksom. Ja, vi var i tidningen hela tiden, första sidan på nyheterna och höll på för fullt alltså. Ja. Och det här är en av de största brotten som har skett där också. Ja, största rånet genom tiden. Mm. Och för att avsluta det här segmentet på liksom, om det skulle finnas en Grammys eller Oscar eller så, vad skulle du få ett sånt pris i Sverige? Alltså om man tänker på, vart är du i skalan av alla yrkesrånare? Aha. Narcissist som jag är. Nej, men jag är, alltså, jag kan säga där uppe på toppen, men jag vet vad jag har gjort, så jag är där uppe på toppen. Jag har gjort några av större i Sverige och lägga bakom med några större så. Större än G4S? Jag snäpper precis under. Okej. Okay. Hur mycket var det i helikopterrummet? Var det 43, 46, vad fan var det? 43, 46 något sånt där. Okej. Men det är inte Sveriges största heller alltså. Nej, det har jag hört att du sagt. Ja, det har jag sagt. Det finns större, dubbla nästan. Varför är inte de officiella? Ja, då vill de inte att de ska vara. Ingen åkt fast och det är hemliga transporter och sånt. Okej. Okay. All right. Ja, okej. Okay. Så du är där uppe på toppen någonstans. Ja. Topp 3 i alla fall. Ja, jag vet inte. Kanske topp 10 i alla fall. Det finns ju många killar. Så det är ett gäng. Det är ett gäng alltså. Ja. Så det finns ingen som är etta. Vi är tillsammans där uppe. Nej. Har ni någon gala där ni träffas ibland? Ja, alltså, det är påminn om L-galan nästan. Ja, det är inte så. Nej, inget sånt alltså. Ja. Jag tänker att vi avslutar det här avsnittet och går in på nästa. Yes. Yes, det där var första delen med Anders Adali. Hoppas att ni tyckte det var spännande. Vi fortsätter diskussionen som ni märker. Och i nästa del så pratar vi om hur livet var i fängelset och alla de 4 åren när han satt inne. Vi pratar om vad som hände direkt efter att han kommer ut. Vi pratar om hans lärdomar och tankar och idéer av alla sina erfarenheter. Vi pratar om entreprenörskapet och vad han gör idag. Så missa inte nästa del. Gå in och lyssna på det nu.